Det är inte säkert du vill avslöja allt, tänker jag. Så. Och Rolf, du har också stängt av dig, ja. Ja, bra. Det är väldigt tyst. Har du fått in alla, Linda? Ja. Nämen, då är vi ju i fas och klockan är 18.30. Ja, gott folk, då får jag hälsa er alla välkommen till kvällens fullmäktige. Du, vill du säga någonting så får du hosta upp. Du säger att bilden var... Det var en fråga till vår tekniska här borta. Vad sa vi, Mary? Jag tror att det var du menar deltagarna på distans du vill se lite mer av. Man ser inte 9, 18, 27. Ja. Ah. De faller bort för att bilden är för stor där. Men jag vet inte om det går. Jag ser Mary, han skakar. Det betyder att det går inte att ändra på. Vi får nog ha det så här i kväll, Monica. Den kommer i vilket fall inte att synas, utan den kommer att ersätta sen av talarordningen. Jag bara förtydligar. Ja. Tack. Tack ska du ha. Ja. Men det blev spännande och klockan är 31, så vi kom ju nästan igång i tid och örhörarna har intagit sina platser. Jag vill upplysa alla om att det har gått med om kaffe här nere och det är lite frukt och dricka som ni kan förse med under kvällens möte. Även örhörarna, där ska säkert vara till er också. Ja, jättebra. Ja. Och ikväll så har vi vår första direkt webbsända möte. Så det blir spännande, det är kul. Och med detta, då vill jag förklara mötet för öppnat. Vi kommer till en godkännande av en kallelse. Kungsgörelse om sammanträde har anslagit på kommunens anslagstavla den 18 januari 2022 och sänds till kommunfullmäktiges ledamöter och ersättare samma dag, var jämte tillkännagivande om sammanträdet varit infört i Helsingborgs Dagblad och Nordvästra Skånes tidningar den 21 januari 2022. Kan vi med detta godkänna kallelsen? Ja. Svaret är ja. Så kommer vi till ärende nummer 3 och då ska vi ha ett upprop av ledamöter och det är Linda som sköter om denna biten. Varsågod Linda. Tack. Jag ropar upp er som är närvarande och tjänstgörande. Vivica Andreasson, Jan Karlsson, Amelie Stenqvist, Janet Nåbäck, Joakim Sandberg, Roger Nilsen, Annika Fink, Bertil Wemmert, Monica Glans, Bodil Hellberg, Hans Sundström, Onni Sandberg, Mikael Mortensson, Florian Bobosea, Vitten Mortensson, Menaid Nocik, Lennart Fredriksson, Ottmar Tawalbe, Gun Friberg, Daphne Logici, Lucy Glinka, Johan Bergqvist, Tony Wiklander, Peter Lindberg, Rickard Mattsson, Sten Hugosson, Jan Hennings, Rolf Lundqvist, Marcus Möller, Anna-Lena Olsson och Harry Rosqvist. Jag har också noterat närvaro men ej tjänstgöring från Nils-Göran Nilsson, Rickard Ridvall och Sven Olsson. Är det någon som inte blivit uppropad? Ja, då tackar vi för detta. Då går vi ner till punkten 4. Vi ska ha ett godkännande av vår föredragningslista för kvällen. Och här har vi, när vi kommer ner till punkten 6, så har vi information från arbetsmarknadsenheten och så har vi Ulrika Engqvist som är chef för arbetsmarknadsenheten på plats som är beredd att komma med en rapport härifrån. Under punkten 7 så ska vi få en rapport från vår krisledningsnämnd och här har vi vår kommunchef Jonas Jönsson och kommunstyrelsens ordförande Ronny Sandberg är beredda att komma med information från krisledningsnämnden. Därefter
så kommer vi ner till, vi har avsägelse av val. Och då har vi fått in, vi har fått in tre avsägelser. Vi har fått in en avsägelse från Kerstin Lindekrans som sitter som ledamot i socialnämnden. Vi har fått in avsägelse från Sten Hugosson som ersätter i bildningsnämnden. Och vi har fått in en avsägelse från Harry Rosqvist som sitter som ordinarie i bildningsnämnden som vi ska hantera. Därefter så har vi punkten 9. Vi skulle ha haft en nyinkommen fråga här ifrån Österholmen ställd till kultur- och fritidsordförande Linda-Marie Kamper. Nu är det så att Österholmen har blivit sjuk och med detta så utgår denna punkten. Punkten 9. Sen har vi punkten 10 och där har vi fyra stycken interpellationer som vi kommer att genomföra här ikväll. Ösa har ju också varit delaktig i denna, men jag förstår att både Vivica och Roger är redo att gå upp och ta interpellationerna. Och Ronny Sandberg som interpellationerna är ställda till, han är beredd att svara på dessa. Och i vanlig ordning så avsätter vi 60 minuter till att börja med till denna punkten. Och sen avbryter vi och går vidare med dagens dagordning och ber tid över så fortsätter vi med interpellationerna efteråt där. Vi har under punkten 12, vi har inga nyinkomna motioner, men det så utgår denna punkten. Och till sist så vill jag bara uppmärksamma fullmäktige om att när vi kommer ner till anmälningar och delgivningarna, om ni tittar på sista sidan, nu har jag den ju här i fysisk form, så har det ju kommit in här en delgivning om en överenskommelse från HR gällande uppsägningstid vid anställning. Och då vill jag bara göra ett förtydligande att denna här den kommer vidare till kommunstyrelsens för vidare hantering. Den är inte färdigbeslutad om, utan den åker vidare där. Efter kvällen. Och med detta, då frågar jag fullmäktige. Vad säger du? Missar jag någonting? Det finns en som börjar ett ordet. Varför ser jag inte det? Ursäkta mig, Vivica. Var ska jag se den? Vivica, du begär ordet. Varsågod innan jag klubbar. Tack fru ordförande, kära ledamöter och publik. Jag förstår att jag kan ju yrka på dagordningen och välja att växla ett par punkter och hoppas att jag får med mig någon här utifrån att vi har publik från Västra Broby och för att de ska slippa sitta en timme extra så skulle jag föreslå att vi lägger punkten 11 detaljplan för återvinningscentral på fastigheten Broby som punkt 10 och så flyttar ner interpellationer ett steg ner om det är okej för alla. Och det kan jag tyvärr inte ställa mig bakom. Vi följer dagordningen som vi har gjort, vilket vi alltid gör. För i så fall så får vi alltid kanske hålla på och möblera om i vår dagning. Så jag yrkar avslag på din begäran. Kan vi med detta bifalla föredragningslistan? Ja. Svaret är ja. Då är vi på punkten 5 och vi har val av två ledamöter att justera protokollet. Och jag har ett förslag på den fredagen den 4 februari klockan 14.00 på stationen. Jag har fått in förslag på namn på Mikael Mortensson. Jag behöver få in en till. Ja. Sten Hugosson. Sten Hugosson är föreslagen. Jag frågar fullmäktige, kan vi bifalla Mikael Mortensson och Sten Hugosson? Ja. Tack så mycket. Sådär. Ulrika Engqvist, nu är vi nere på punkten 6 och ska få en rapport från dig och arbetsmarknadsenheten. Varsågod Ulrika. Så. Du kan ni höra mig. Bra. Jätteroligt att jag får komma hit och få möjlighet att presentera verksamheten. Ulrika Engqvist heter jag som sagt och
och jag har varit i, startade min tjänst här för dryga året sedan som arbetsmarknadschef och är då alltså ansvarig för arbetsmarknadsenheten här i Åstorp. Så extra roligt att få vara här och träffa er och presentera. Jag tror hon behöver en hjälpande hand. Är det någon som kan bistå Ulrika? Den verkar den nu. Då får du sköta dig med det. Jättebra. Arbetsmarknadsenhetens övergripande mål, ja, det är ju självklart att vi ska stötta våra invånare då mot ett reguljärt arbete eller ut mot studier. Det är vårt mål. Och det är också det som alla mina medarbetare jobbar efter dagligdags. Det är jätteviktigt. Både inom den arbetsinriktade dagliga verksamheten och även inom arbetsmarknadsenheten generellt så är det målet. Så om vi då tittar hur det ser ut hos oss så är vi cirka 90 stycken personer i verksamheten med medarbetare och deltagare. Och jag kan ju nämna att vi har i november förra året faktiskt då flyttat hela enheten till Gitegatan så att vi sitter tillsammans med Vuxenutbildningscentrum, vilket jag tycker är jätteroligt för att här får vi ännu större förutsättningar faktiskt att kunna samverka tillsammans. Och det jobbet som vi faktiskt har börjat med väldigt positivt resultat i början på förra året 2021. Och som vi nu fortsätter tillsammans framåt. Och på arbetsmarknadsenheten då, som jag nämnde tidigare så har vi två delar. Den arbetsinriktade dagliga verksamheten och arbetsmarknadsdelen. Och vad gäller den dagliga verksamheten så kommer den 1 mars så tillträder en ny enhetschef den rollen som är fokus då på arbetsinriktad daglig verksamhet. Jag har ett fokus på arbetsmarknadsdelen då, men som övergripande chef. Med fokus på den. Och jag kan väl säga som så att vårt huvuduppdrag på arbetsmarknadsdelen, det är ju den delen som heter öka takten. Den kanske ni känner till några av er. Mina arbetsmarknadscoacher som jobbar tillsammans med socialförvaltningen, i samverkan med socialförvaltningen för att stötta de individer som uppbär försörjningsstöd. Och det är ju vårt mål faktiskt att se till att man får ett eget arbete om man kommer ur det här försörjningsstödet. Det har vi ett stort fokus på. Och inom den här arbetsmarknadsdelen så har vi även en person som jobbar med migration och integrationsfrågor på halvtid och även fungerar som språkstöd. Sedan har vi också den här arbetsmarknadsdelen på återbruket och vi har även ett träningskök nu som vi har på Gitegatan där vi bedriver arbetsmarknadsinsatser och man kan få prova på att jobba. Och vi har även daglig verksamhet där. Samtidigt som vi jobbar med att IM-elevernas luncher som vi levererar till dem där på det här träningsköket. Och sen den arbetsinriktade dagliga verksamheten, den finns på den avdelning som heter Resurs på Gitegatan. Men sen har vi även Gnistan som ligger på Storgatan. Det är för de brukarna som står längre ifrån arbetsmarknadsenheten och med lite mer habiliterande insatser. Och sen så känner ni säkert också igen det som heter återbruket eller återvinningen. Och det är en fantastisk verksamhet för att samtidigt som vi jobbar med miljöfrågor och hållbarhet där vi då har ett avtal med NSR där vi åker och hämtar varor så har vi även våra deltagare inom daglig verksamhet och vi har även arbetsmarknadsanställningar som kan jobba där vilket är fantastiskt roligt så vi liksom slår två flugor i en smäll eller vad heter det.
Det är en fantastisk verksamhet. Och även som jag nämnde tidigare så har vi också köket. Då. Så att det är så det ser ut i stort hos oss som verksamheten är organiserad. Ett ögonblick på Ulrika. Åhörarna, jag vet att ni säkert viskar väldigt tyst där uppe. Men akustiken till er åhörare. Jag vill be er om att inte prata där uppe. För det lilla ni ser, det hörs här nere, ger väldigt mycket mer. Så ber jag visa hänsyn. Tack. Varsågod Ulrika. Tackar. Så, som jag nämnde tidigare så har vi då Öka takten som har ett stort fokus på att jobba i samverkan med socialförvaltningen. Och det vi har gjort här i början på detta året, det är att vi har intensifierat samverkan med socialförvaltningen. Allt för att vi ska få till snabbare och mer effektiva och kvalitativa processer. Och möta många fler invånare helt enkelt. Och detta med mycket gott resultat. Vi samarbetar mycket, mycket bra tillsammans. Och det är då öka takten. Men sen har vi även, jag ska inte rabbla alla dessa saker, men bara lite snabbt. Vi har ju även då det förvaltningsövergripande delen eller projektet som heter Åstorp i samverkan. Och där har vi ett samarbete med vuxenutbildningen också. Också med fokus på att minska arbetslösheten. Men även med ett fokus på ungdomar. Och även att med kompetensförsörjningsbehovet i kommunen. Det är väldigt, väldigt viktigt att vi är proaktiva där och se vad är det våra företag behöver framöver. Och sen har vi då, jag har skrivit ner lite olika saker här, men det är en del av de insatser vi har, bara en del av alla insatser som vi faktiskt jobbar med. Vi driver ju också feriejobb, ungdomsjobb och Ungdrive som är en del att ungdomar får prova på att starta företag. Och det är vi som sköter detta inom kommunen. Och förra år så hade vi faktiskt 110 ungdomar som kom ut i feriejobb och ungdomsjobb och Ungdrive. Så det var väldigt framgångsrikt. Sedan jag har också skrivit extra tjänster som är faktiskt en riktigt, riktigt bra insats. Arbetsmarknadsanställningar som är just till för kommun. Men som jag måste tillägga det att Arbetsförmedlingen då tyvärr just nu har dragit ner på dessa anställningar och har inte aviserat att någonting nytt kommer att ske där. Tyvärr. För där har vi, det har gett väldigt, väldigt bra resultat på de extra tjänster som vi har jobbat med. Där i princip alla kommer ut och får fortsatt arbete eller kommer ut i studier. Så det är väldigt, väldigt framgångsrikt. Jag har skrivit här att 2020 så då arbetade vi inom öka takten och med invånare med försörjningsstöd med cirka 100 individer. Och 60% gick vidare till arbete och studier. Men det är så att när vi startade upp öka takten så såg målgruppen annorlunda ut. Vi kunde jobba med dem som stod närmast arbetsmarknaden helt enkelt. Och ganska så snabbt kunde vi hitta jobb och att de kom vidare till arbete eller studier. Nu kan vi se under 2021 där vi har då jobbat med fler individer, cirka 140 personer, för vi har ju effektiviserat processen vid socialförvaltningen. Men målgruppen har blivit betydligt, betydligt svårare och man står längre ifrån arbetsmarknaden. Man har språksvårigheter och man kan ha en del problematik med sjukdomar och så vidare. Och jag tänker beräkna att cirka 40% av
de individer som uppbär försörjningsstöd är i den målgruppen som det ser ut idag. Så att jobbet är svårare. Men vi jobbar på och vi ser att vi får resultat. De siffror jag tog ut nu här på minskning av antalet biståndstagare, det är alltså från 323 till 277 nu här i under 2021. Så antalet biståndstagare har trots allt minskat. Men det är fortsatt en utmaning och vi behöver ju göra mycket mer såklart. Så jag tog också fram här en bild på hur det ser ut, arbetslöshetstalen då i Åstorps kommun. Och där man då ser att det har minskat 2021. På 10,5% ligger vi nu, det låg på 11,6% förra året. Förlåt, 2020. Och i Skåne så ligger arbetslösheten på 9,3% jämfört med totalt med hela Sverige 7,2%. I Åstorp har vi cirka 791 individer som är arbetslösa. Men det finns en problematik här och det är ju att staten äger arbetsmarknadspolitiken. Och Arbetsförmedlingen vill just nu att det är kompletterande aktörer som ska arbeta med de arbetslösa. Vilket gör att vi faktiskt inte får arbeta med denna målgrupp som det ser ut idag. Utan det ska till kompletterande aktörer. Det jag tror kommer att ske är att det räcker inte till. Vi kommer att behöva hjälpa dessa personer. Men vi väntar på att få mer tydliga svar av Arbetsförmedlingen faktiskt. Hur ska vi samverka med Arbetsförmedlingen och med kompletterande aktörer? Det är frågan. För att jag tror att det finns många individer som står utanför försörjningsstödet, ja. Men som står långt ifrån arbetsmarknaden och behöver ett stort stöd. Och där tror jag vi kan göra väldigt mycket hos oss. Men som det ser ut idag så är det stora svårigheter då vi inte faktiskt får göra det. Så det var lite siffror. Jag tror att jag faktiskt är klar nu med min presentation. Så ni får gärna ställa frågor. Ja. Har vi någon som önskar att ställa en fråga till Ulrika? Vivica, varsågod. Oj, förlåt mig, men jag missade dig, men Vivica, varsågod. Damerna först ikväll, men nej. Nej, det var. Tack, fru ordförande. Nej, jag hörs inget. Så, nu funkar det. Tack för ordförande, kära ledamöter och åhörare. Vi har ju följt det från social... Jag hör ingenting. Hörs det inte ut? Jan hör inget. Samma här, helt ljudlöst. Ska jag prova att prata under tiden eller? Vänta lite, Vivica. Vi ska se om vi kan ordna med ljud, ja. Men ni hör mig? Ja. Prova. Jo, Ulrika, tack så mycket för en bra presentation för det första. Tackar. Jag sitter själv i socialnämnden och har följt det här med öka takten mycket noga och uppmanat och drivit på den biten, vilket vi är glada för. Fantastiskt fint resultat med de här minskade biståndstagarna utifrån, man ska komma ihåg, i covid-tider också, även arbetslösheten. Så det är ytterligare en faktor på det. Jag har en fråga när det gäller migration och språkstöd.
Vad gör vi där? För jag får till mig ibland att inom äldreomsorgen så möter vi äldre som inte förstår vad vår personal säger alltid. Och jag tänker så här att istället för att bli skrämd av det så behöver vi verkligen adressera det och jobba med det. Har du något bra i det som du tycker att du inte får gehör för nu när du står inför politiker och säger att det här skulle jag vilja genomföra och jag tror det här har varit nyttigt för oss men jag saknar resurser för det? Just utifrån språkbiten tänker jag då. Tack. Tack, Vivica. Absolut. Det är ju så att under de senaste 2 åren tror jag så har vi egentligen inte haft någon person inom då kommunen som har drivit dessa migrations- och integrationsfrågor. Men det är också så att vi inte har tagit emot några nyanlända under den här perioden, vilket vi kommer att göra nu framgent. 6 individer som kommer till oss, kvotflyktingar. Så att, men det är ju en sak, men jag ser att vi behöver ju försöka att stötta individer som inte gör sin, klarar av sin SFI och inte har någon progression där. Och det gör, vi har gjort det i formen av det som jag hade framme på bilden här innan, språk och framtid kallar vi det projektet, vilket vi kommer att fortsätta med nu också. Det handlade om att helt enkelt att ta de här deltagarna och flytta från skolsalen och komma till oss och bara öva på att träna och av att prata och skriva. Framförallt prata. Och det är ju ett projekt som vi, där lyckas vi väl. Vi hade inte många deltagare inom just det, men det kommer vi fortsätta med. Så jag tror just att vi måste fånga upp de här som inte gör den här progressionen på SFI, så som jag ser det. Och hur tänker du att vi gör det? Det är genom att vi kan stötta i det som vi, med mina medarbetare, genom att prata mer i olika sammanhang och att de kommer ut från skolsalen. Mm. Det är så vi har jobbat. Tack för detta, Ulrika. Minaj Nocik, varsågod. Tack så mycket för ordförande, ledamöte och åhörare. Och tack så jättemycket för en bra presentation. Och jätteroligt att se att det är flera som kommer ut i arbete. Det som jag fastnar lite vid och som jag gärna vill ha lite förtydligande, som gör mig lite nojig. Eftersom vi idag inte får jobba med de här, de som är arbetslösa i väntan på Arbetsförmedlingens besked. Betyder att de är någon limbo eller vad händer med individerna? För att det är ju en tragedi om de inte kan utvecklas och komma in i arbete. Det är ju ändå så något som gynnar både dem och framtiden. Ja, alltså det förstår jag att du undrar över. Men det är ju så att Arbetsförmedlingen har ju gjort liksom en, vad ska man kalla det, en mass skickat till kompletterande aktörer väldigt, väldigt många individer på en gång för att liksom fylla upp dessa kompletterande aktörer, och det är ju också för att de ska ha en chans att kunna finnas kvar egentligen för att de ska klara sin ekonomi. Men jag tror att detta kommer att mynna ut i att man kan inte hantera hela den målgruppen för att det är för helt enkelt för problematiskt och det behövs andra insatser där. Och som det ser ut idag, jag kan inte svara på var egentligen alla är då. Det är säkert många som inte har kommit till en kompletterande aktör. Och vi kan inte jobba med dem. Men att man väntar på rehabiliterande insatser och så vidare. Och såklart ingenting händer, tyvärr. Tack för detta, Ulrika. Tack så mycket för svaret. Tack så mycket. Jag vill bara påpeka, jag fick precis reda på, Vivica, att eftersom du glömde att anmäla och jag bjuder upp dig ändå så blir det inte registrerat.
Så då ser man inte att du liksom, om man går in och söker att du har pratat, om man nu ska in och ta fram din fråga där. Så det får vi tänka på. Så. Tyvärr så. Bodil Hellberg, varsågod Bodil. Jag tror att den var på. Nej. Du skulle inte stängt av min nej. Tack så mycket ordförande. Ledamöter och åhörare. Ja, det var en intressant information du har givit oss. Och jag fastnade lite för där du tog det på slutet där om kvotflyktingar. Någonting som väl inte vi andra har hört så mycket om. Sa du 60 stycken? 6 stycken. 6 stycken. Jag blev lite, jag tänkte hur ska vi ta hand om dem? Men finns det någon beredskap för att ta hand om de här 6 kvotflyktingarna? Den beredskapen, den jobbar vi ju på nu, och det är ju bland annat den personen då som jobbar och driver de här frågorna med migration och integration, men i samverkan med socialförvaltningen också. De är också med i den insatsen med att ta emot dem. Därför att det kommer ta tid innan de kan komma till SFI ju. Ja, det är ju alltid en viss tid innan de kommer vidare. Så är det ju. Jag kan inte säga exakt hur lång tid det är. Även om de är kvotflyktingar så måste de söka uppehållstillstånd och få det godkänt. Mm. Det är en process där, ja. Ja. Och då hänger de ju lite i luften. För då är de ju inte, kan de inte gå på SFI, utan då måste ju någon annan ta lite hand om dem. Hoppas jag. Och där ser jag att, nu är det såklart, det är ju inte så många personer som kommer, men där finns det en plan för just dessa personer med anledning av att vi har den här migrationsintegrationshandledaren då, som jobbar med dessa frågor. Men det hade ju varit väldigt bra att de fått börja lära sig lite svenska också. Direkt. Mm. Nu har ju biblioteket har ju språkcafé, så det kan ju vara någonting som de kan åtnjuta. Mm. Men det känns ju bra att ni har det under bevakning och har lite koll på det. Tack. Tackar. Tack för detta, Bodil. Midnight Notchik har begärt ordet. Varsågod. Tack för ordförande. Ja, det här är ju ändå en rätt så viktig fråga för Socialdemokraterna, så jag har lite fler frågor och vi har lite förtydligande. Du sa att vi inte får göra något nu med de här. Är det att vi inte får för att vi inte får medel för det, eller finns det en lag som säger att ni får inte göra detta, men har ni, alltså, om vi hade haft egna pengar utan att få från Arbetsförmedlingen, hade vi kunnat göra något? Eller är det just att du tänker att vi inte får göra på grund av att det är lag som säger att kommunen inte får beblanda sig? Ja, det är så det ser ut nu att Arbetsförmedlingen, alltså det här är ju en diskussion just nu, och jag tror ju att det kommer att hända saker på det här området där kommunen kommer få ta ett större grepp om fler arbetslösa. Definitivt. Men det hela började ju egentligen med att man, alltså vi hade ju på arbetsmarknadsenheten har vi ju haft väldigt många arbetsträningsplatser där faktiskt då Arbetsförmedlingen gav oss en intäkt för det. Och det var ju också ett sätt att faktiskt kunna arbetsträna och komma ut mot ett reguljärt arbete. Men vad ska man säga, hela det här förloppet med att vi har liksom kommit ifrån Arbetsförmedlingen, det påbörjades där med att man tog bort dem. Och sedan, nu är det ju också extra tjänster som man har tagit bort. Va? Så att, men man har för avsikt att kunna samverka med kommunen, det säger man. Men det är liksom, det sägs på strategisk nivå, men vad som händer på operativ nivå, det är synnerligen oklart. Så ser det ut idag. Så att, men jag har mina förhoppningar att det kommer att ske någonting som gör att vi kan jobba mot fler arbetslösa. En liten följdfråga bara. Så oavsett om vi skulle budgetera i kommande mandatperiod 10, 20, 30 miljoner, jag vet inte vad det kan vara, så kan vi inte göra något med de här 700 personerna med de pengarna som skulle då leda till jobb.
Alltså det, jag vågar inte svara exakt, varken helt säker på den frågan. Självklart så skulle vi ju, vi har ju dock ett väldigt, väldigt viktigt uppdrag, och det är att jobba med våra invånare som uppbär försörjningsstöd. Och självklart, får vi mer resurser så kan vi göra mycket, mycket mer där. Mm. Tack för detta. Är det ingen mer som önskar begära ordet? Då tackar vi för detta, Ulrika. Tack så mycket. Mycket trevlig rapport. Tack så mycket för att du kunde komma ikväll. Då kan vi gå över till punkten 7. Och här har vi ju information från krisledningsnämnden, och jag ser att vår kommunchef Jonas Jönsson är redo att inta talarstolen. Så ordet är ditt, Jonas. Tack. Ja, god kväll. Trevligt att vara här. Jonas Jönsson, kommunchef här i Åstorp. Vi ser. Det funkar ju. Perfekt. Jag och Ronny är ju ombedda att komma hit för att prata lite grann kring hur vi har arbetat med krisledningsarbetet under, framförallt under den här pandemin. Och vi har delat upp det så här att jag resonerar lite grann med er kring vad det gäller tjänstemannaorganisationen, alltså den centrala krisledningsgruppen. Och sen kommer jag växla över till dig, Ronny, som får prata lite grann om krisledningsnämnden, så vi håller isär på de här delarna. Och så tänker mig så här att vi kan ta vår utsprång i detta här ifrån krisledningsplanen för extraordinära händelser som man tar varje mandatperiod, som ni har tagit här i fullmäktige. Och där vi snart ska ta, eller vi och vi, där ni snart ska ta en ny då den här löper ut här 2022. I den regleras det hur man organiserar sig, både vad det gäller i den centrala krisledningen men också vad det gäller i krisledningsnämnden. Så den är ju liksom det styrdokument som vi lutar oss emot. Varför man har en central krisledningsgrupp, det är ju för att vi ska kunna hantera situationer med särskilda händelser. Nu har vi en pandemi att hantera. Det är verkligen en särskild händelse vi håller på att hantera i 2 år, får vi väl säga kanske. Och vi har, men det har, jag har varit med om att aktivera den här typen av grupper också vid andra sammanhang, som vid väderfenomen. Storm Per till exempel, som drog in ganska så hårt, och man behövde ta vissa centrala grepp för att hålla ihop arbetet. Så det är ju den funktionen gruppen har. Initialt står ju under punkten 2 med de övergripande samordning för kommunen. Initialt i pandemin så minns ni säkert att vi stod inför ganska så stora utmaningar vad det gällde att få rätt på skyddsmateriel. Visir, andningsskydd, handsprit, nitrilhandskar som inte kom in till Sverige längre för de tillverkades i Asien, så lagarna sjönk och så. Och där hade ju krisledningsgruppen en viktig funktion att organisera. Hur kan vi bäst arbeta tillsammans på? Vad är det viktigaste vi måste ta nu för att jaga rätt på den här typen av skyddsutrustning så vi kan skydda dels våra äldre såklart, men också vår personal. Sen ska man ju säga också att förvaltningarna har ju ute givetvis sina krisledningsgrupper. Och här kan ju denna gruppen ha en viktig funktion att stötta upp socialförvaltningens krisledningsgrupp eller bildningsförvaltningens krisledningsgrupp med till exempel HR eller kommunikation eller vad det kan handla om. Gruppen har ju varit aktuell här under hela pandemin i princip. Vi har gått lite upp och ner för att inte trötta ut oss själva. Så under sommaren när det var hyfsat lugnt, om man nu får bara säga så, så träffades vi inte varje vecka. Men när vi nu ser att det har smält till rätt så bra med smittspridningen så ses vi varje måndag för att kunna stämma av läget. Jag ska komma fram till, eller komma tillbaka till lite längre fram. Så att det är lite grann så vi jobbat för att ha en uthållighet i krisarbetet. För att man ska inte ha igång en sån här grupp om inte den absolut är nödvändig. Tänk bara så att ni har en kläm på vilka som är deltagare i den centrala krisledningsgruppen som leds av mig. Så har vi också kanslichef, ekonomichef, HR-chef, kriskommunikatör, kris- och beredskapssamordnaren och förvaltningschef för bildning, förvaltningschef för socialförvaltning, räddningschefen, samhällsbyggnadschefens förvaltningschef, miljökontoret, där då miljöchefen är representant, och sen har vi tekniska chefen och vd för det kommunala bostadsbolaget.
Utöver detta så har också kommunstyrelsens ordförande suttit med på våra träffar. Inte som en del av den centrala krisledningen, för det är en tjänstemannaorganisation, utan för att lyssna in egentligen vad som händer och också ha en viktig roll att spela. Är det läge liksom att informera krisledningsnämnden eller politiken i övrigt i något avseende, så har ju Ronny haft en viktig funktion i detta, men också att föra in vad händer politiken, så vi får med det, för att det är ju viktigt att vi håller ihop det här företaget i de här svåra tiderna. Lite om vårt arbete och lite om beslut som jag fick någon fråga om här tidigare. Jätteviktigt har ju varit att kunna följa liksom vilka förutsättningar arbetar vi efter, vilken beredskap måste vi ha. Och då har vi arbetat mycket med att skapa först, hur ser den lokala situationen ut? Och helt enkelt gått det gänget som ni precis såg på förra bilden, gått varvet runt för att få en lokal lägesbild. Hur ser det ut i bildning, hur ser det ut på socialförvaltning, hur ser det ut på bostadsbolaget och så vidare, för att få en gemensam bild att det är de här kritiska situationerna vi sitter nu. Vi har jättesvårt på socialförvaltning med stort personalbortfall. Skulle det komma till gå ännu längre, ja, då kanske vi måste komma och börja diskutera att flytta resurser ifrån kanske inom den egna nämnden, förvaltningen, eller i yttersta fall mellan nämnderna. Och den kan ju Ronny få fiska upp lite senare. Men där någonstans måste vi ha en gemensam lokal lägesbild. Så. Och den skapar vi tillsammans på detta sättet. Och den kommer ju ifrån förvaltningarnas olika krisledningsgrupper som de har med sig, så de kan eskalera upp detta till den centrala krisledningsgruppen. Sen har det också varit en viktig funktion i att stödja förvaltningarna i hur de ska tolka rekommendationerna från de olika myndigheterna. Vissa gånger har det varit ganska lätt, eller får inte säga väldigt lätt, att förstå precis hur vi ska hantera rekommendationerna. Andra gånger har det varit lite lurigare för att förstå att vi hamnar rätt i de rekommendationerna som man kommer ut i. Och det går ganska fort, det har ni säkert också sett, att det kommer nya råd och rekommendationer, eller restriktioner som vi också har gått igenom. Och här har det varit viktigt att vi har sin samsyn i alla förvaltningarna, givetvis, och därmed alla nämnderna. Vi har envist varje dag hållit fast vid att vi följer de rekommendationer som finns från myndigheterna. Vi tar inte egna beslut åt något annat håll, utan det är Folkhälsomyndigheten eller Smittskydd Skåne eller vilken myndighet vi pratar om ger oss som ett råd och en ingång i det. Det är det vi håller oss till. Och det känns väldigt tryggt att göra det. Det är inte alltid lätt, men det är tryggt, för då vet vi liksom vilket håll vi och varför vi tar de beslut som vi gör. Sen för att få den regionala lägesbilden så har ju kris- och beredskapssamordnare deltagit i länsstyrelsens regionala samverkansmöte. Och då har han med sig in när vi träffas i krisledningen den regionala bilden som vi lägger över den lokala. Då kan vi få det perspektivet på det för att veta vilket sammanhang vi befinner oss och vad vi egentligen står inför. För nära omvärld också. Och på så sätt också få ett bättre beslutsstöd. Ja, och sen att lyfta frågorna till förvaltningarna. Ja, det är många gånger är det förvaltningar som lyfter frågorna till krisledningen. Liksom hur ska vi tänka i de här olika frågorna kopplat till? Ja, det är framförallt de två stora bildning- och socialförvaltningens frågor. Det som har varit svårt har varit kriskommunikation. Det är alltid svårt med kommunikation. Att man skriver precis på det sättet som man vill att läsaren ska förstå det. Att man har rätt kanal, att man har rätt tid. Alltså att fånga det flödet av information som vi har haft nu, kopplat sen till all massmedia som funnits på det, har varit en utmaning, men har fungerat i stort sett bra. Beslut har såklart tagits i denna grupp. Men det man ska understryka är att gruppen har en jätteviktig funktion att fungera som ett beslutsstöd åt förvaltningarna. Vi vill ju så länge som möjligt låta besluten ligga kvar där de normalt sett fattas. Det vill säga, pratar vi om att vi ska stänga ner en lågstadieklass på grund av hög smittspridning, ja, men då vill vi ju att det är bildningsnämndens förvaltningschef som lyfter fram detta till den politiken. Att man fattar beslutet där det normalt sett fattas. För så sätt så kan vi liksom få den ordningen som vi är vana att arbeta i. Men den centrala krisledningen har en viktig funktion i att man får ett bra beslutsstöd och liksom att vi kan faktiskt stötta varandra och tänka mer än ett varv. Det har ju varit många beslut som har fattats under den här tiden. Man kan tänka på att vi hade besöksförbud på våra särskilda boende. Ett jättestort inskränkning hos människor såklart.
Vi har ju haft och har hemarbete för de som kan göra det också. Något som är ett stort beslut i min värld, men som vi nu har börjat någonstans arbeta med. Det har varit distansundervisning. Vi har stängt mer öppet på biblioteket under perioder. Begränsat allmänhetens åkning med antalet medborgare på isen för att vi skulle kunna ha det smittsäkert. Och många andra delar också för att kunna hantera smittan på ett klokt sätt. Men vi har hela tiden försökt hålla beslutet att den förvaltning, den nämnd som äger frågan, där fattar man beslut med stöd och krisledningsgruppen. Ungefär så långt i det. Ska du säga några ord om nämnden, Ronny? Extra till dig. Tack så mycket. Ja, det är klart, där är ju en dimension till givetvis, och det är krisledningsnämnden. Och man kan ju alltid fundera att varför aktiverar vi inte den direkt och sådant. Man kan väl säga att svensk krisberedskap utgår från principen att den som har ansvar för en verksamhet i normala situationer också har motsvarande verksamhetsansvar vid en kris. Det kallar man ansvarsprincipen. En grundtanke bakom denna princip är att den som har ansvar för en viss verksamhet i normalfallet också har bäst förutsättningar för att göra det vid en extraordinär händelse. Det är så att ska man skapa nya strukturer för beslutsfattande och sådant i en akut situation, så kan egentligen det vara mer så att säga, belastande för organisationen att skapa en ny beslutsfunktion och sådant. Så grunden är egentligen att verksamheterna fortsätter att styra nämnderna, förvaltningarna att hantera det. De ska organisera så att de faktiskt kan hantera extraordinära händelser. Sen kan man alltid säga att ja, men varför har vi då en krisledningsnämnd? Ja, det är onekligen så att krisledningsnämnden, det är en funktion för snabbare beslut i kris. Kan man inte hantera det i nämnd förvaltning? Man hinner inte invända nämndsbeslut. Det går givetvis att ta ett ordförandebeslut och någonting sådant där. Men det kan vara att frågorna växer. Och då kan man säga att när beslut inte kan fattas med tillräcklig skyndsamhet, när det inte är möjligt att koordinera den kommunala resurserna på ett ändamålsenligt sätt inom ramen för den ordinarie nämndsorganisationen. När personal behöver omfördelas mellan olika verksamhetsområden ur ett övergripande perspektiv. Ja, i de lägena, då är det anledningen att aktivera krisledningsnämnden. Och då kan man säga, vad är krisledningsnämnd? Ja, det är en nämnd som fullmäktige väljer. Vi utser alltså ledamöter. Nu tror jag att om jag trycker här så har vi vilka som ingår i krisledningsnämnden idag. En funktion för snabbare beslut i kris. Ja, det innebär att den här gruppen har möjlighet att aktiveras, att ta över beslutsfunktioner för nämnder, egentligen fullmäktige också. Att skynda på det här att ta beslut. Det är till och med så att krisledningsnämnden skulle kunna snabba ännu mer. Ordförande eller viceordförande skulle i ett krissituation kunna ta beslut, så hade det gått att skynda på ännu mer. Krisledningsnämnd utser inte sig själv. Den utses av fullmäktige. Den väljs som en nämnd precis som alla övriga. Och har möjligheter att ta över hela eller delar av verksamområdet från övriga nämnder. Man kan dela upp det här. Det innebär att man rapporterar sen tillbaks till fullmäktige. Man kan också besluta att nu väljer vi att säga att nu upphör krisledningsnämnden att vara till. Det kan även kommunstyrelse och fullmäktige fatta beslut att upphäva krisledningsnämndens funktion. Men det är lite så här som kommunchefen har berättat, att normalt nämndsverksamhet, förvaltnings
verksamhet så driver man det så länge man kan i de åldrarna. Först när man liksom behöver en övergripande funktion, ja då går vi ett steg närmare. Det innebär att den här nämnden är normalt inte aktiverad. Den aktiveras vid krissituationer, speciella händelser av större art. Det är väl så där lite kort sammanfattat. Det var kanske sista bilden också. Då så är vi på plats för frågor. Tack så mycket. Jag frågar fullmäktige som önskar. Och, ja, men det var det ju. Ögon Nilsson, varsågod. Nu tror jag den är igång. Ja. Tack ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, jag delar inte uppfattningen att Åstorps beredskap är god. Det är ju en rapport på väg från KPMG. Jag misstänker att ni också har fått den på förtitt eftersom ni har fått svara på frågor precis som jag har fått göra. Och den är kritisk på ett antal punkter. Den är kritisk på ett antal punkter som vi har påtalat. Det du visade nyss, krisledningsnämnden, är ju inte övad på något vis för vad vi ska göra. Vi har nu haft blivit kallade till en övning för ett tag sedan. Men det var ju efter hela det här. Och man har inte blivit färdig tidigare efter valet och ta in den för att öva. Vad ska vi göra om vi behövs? Så, och jag menar, har vi inte övat på det, en extraordinär händelse, ett scenario eller vad ni vill, så blir det oerhört tufft när du väl sätts i den och det är verklighet. Och vi bedömer ju nu kanske pandemin här ute efter hur det har gått för oss. Och som tur väl får vi väl säga att det har gått ganska bra. Även om vi har haft ett antal dödsfall i kommunen så är det kanske inte vi som kunde förhindra dem eller så här va. Och det är ju det som är ibland himmel eller helvete skulle man kunna säga. Att vi bedömer utgången av scenariot om det gick bra för oss eller inte. Vi kan ha tur, det behöver inte vara skicklighet och så här. Så jag menar att Åstorps kommun, precis som många andra kommuner, är alldeles för dåligt beredda på när olyckan väl händer. Därför att vi övar inte i tillräcklig utsträckning. Och här måste vi bli mycket, mycket bättre. Det finns ju också andra punkter, tydliggöra roller och allting sånt i vår organisation som inte är tydliga. Vem som gör vad. Så att det finns mycket att arbeta med, det är jag övertygad om. Och jag hoppas verkligen att man nu tar tag i detta så att vi får en bättre beredskap om någonting händer. För det är nog inte frågan om det händer utan det är frågan när det händer. Det kommer att ske olyckor om det är översvämningar, stormar, Per, som du berättade om. Ja, det vet vi ju inte vad det är. Och det är därför tror jag att vi måste öva mycket, mycket mer än vad vi gör. Tack. Tack för detta, Roger. Är det någonting ni vill svara på där? Jag vet egentligen inte. Det var knappast en fråga utan det var nog lite påstående, Roger. Och du har alldeles rätt. Om beredskapen är god, det tror jag inte jag sa, men det är onekligen så att vi skulle kunna övat mycket mer. Vi skulle kunna säkert träna att agera annorlunda. Det har du alldeles rätt i. Sen har du fel i en sak. Vi har övat en gång till. Vi hade nog en inställelseövning. Nu är jag lite osäker på datum och sådant för den här, men det tror jag faktiskt var denna mandatperiod. Men det förtar inte att vi skulle övat mer, Roger. Så där har du rätt i den biten i alla fall. Tack för detta. Roger Nilsson, varsågod. Ja, jag ska säga en sak och ställa en fråga. Du är så nöjd med att du egentligen på uppmaning av andra kallade krisledningsnämnden får informera. För det tog inte du initiativ till, Ronny. Jag tycker vi har, om man tittar på de namnen du visade där, så var vi oerhört dåliga
dåligt insatta hur kommunen hanterade, vilka planer man hade, om smittan blev värre och så här. Den informationen satt inte vi politiker. Skulle vi behövts för att göra saker så var vi inte insatta. Så jag menar att vi skulle kalla, eller du som ordförande skulle kalla att krisledningsnämnden betydligt oftare, så att vi hade kunnat vara förberedda på ett eventuellt ta över. För det hade vi inte varit om vi nu hade tvingats. Tack. Tack, Ajova. Nej, det har du säkert alldeles rätt i. Vi skulle kunnat så att säga, övat och tränat mycket mer. Tack för detta. Ingen mer som önskar att begära ordet? Nej. Då tackar vi fullmäktige för denna rapporten från krisledningsnämnden. Tack ska ni ha, bägge två. Ja, då är vi redo att gå vidare till nästa punkt på kvällens dagordning. Och då är vi på punkten 8. Vi ska hantera en del avsägelser och vad heter det? Fyllnadsval. Vad är det så vi sa? Fyllnadsval. Så ja, vi har fått in en avsägelse från Kerstin Lindekrantz Norensson som skrev att hon avsäger sig uppdraget som ordinarie i socialnämnden från och med 31 december 2021. Och jag frågar fullmäktige, kan fullmäktige bifalla denna avsägelsen? Svarade jag. Sen har vi fått in en avsägelse från Sten Hugosson som vill avsäga sig platsen som ersättare i bildningsnämnden från och med 30 januari 2022. Och jag frågar fullmäktige, kan fullmäktige bifalla denna? Svarade jag. Sen har vi fått in ytterligare en avsägelse och den är från Harry Rosqvist som avsäger sig platsen som ordinarie i bildningsnämnden och den gäller från den 30 januari 2022. Jag frågar fullmäktige, kan fullmäktige bifalla den här avsägelsen? Ja. Svaret är ja. Och då vet jag att Socialdemokraterna har ett fyllnadsval att göra och då lämnar jag över ordet till Lucy Glinka som även är ordförande i den kommunala valberedningen. Varsågod Lucy. Hallå. Nu gjorde jag lite fel där Lucy. Du hade inte begärt ordet så det syns inte att... Ja men det blir ändå fel för Peter Lindberg han sitter före. Så jag tror inte, du vet... Kan du ta tillbaka det in, Peter? Det är mer så vi får det rätt här i... Annars om man söker, om man vill hända och se, så hittar vi inte det i ämningen. Varsågod, Lucy. Tack för ordet. Och prata i mikrofonen. Så ja. Det gör jag. Ja. Fullmäktige ledamöter och åhörare. Socialdemokraterna nominerar Bitten Mortensson till ordinarie ledamot i socialnämnden. Ja. Ni hörde vår gode ordförande och då frågar jag fullmäktige. Kan fullmäktige bifalla att jag, Bitten Mortensson, blir ny ledamot i socialnämnden? Ja. Svarade jag och jag tackar stort för detta. Peter Lindberg begär ordet. Varsågod Peter. Tack för ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Vi gör en liten rokad i bildningsnämnden så jag tar bägge två namnen på samma gång. Så jag föreslår Sten Hugosson som ordinarie ledamot och Harry Rosqvist som ersättare i bildningsnämnden. Okej. Så. Och ni hörde Peter Lindberg. Peter Lindberg han föreslår Sten Hugosson som ordinarie i bildningsnämnden. Jag frågar fullmäktige, kan vi bifalla denne? Ja. Svarade jag. Och sen så föreslår Peter Lindberg att utse Harry Rosqvist som ersättare i bildningsnämnden. Frågar fullmäktige, kan vi bifalla detta? Ja. Svarade jag. Då
Då har vi nästa punkt på dagordningen och då kommer vi ner till våra interpellationer. Och vi avsätter i vanlig ordning en timme åt interpellationer. Och räcker inte tiden till så bryter vi och sen fortsätter vi interpellationerna efter sista punkten på dagordningen. Och som jag påpekar innan så har jag gjort min ordning i interpellationerna. Jag hoppas inte det ställer till er för er, men det gör det för mig om inte vi följer den. Och då har jag ju föreslagit att den första interpellationen, det är den som handlar om Kvidinge förskola respektive Västermarken, som är ställd till kommunstyrelsens ordförande Ronny Sandberg av Österalliansen. Varsågod. Tänker att Ronny Sandberg, han vill inta talarstolen. Så ja, du klickar väck den för snabbt så jag hinner inte se den. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. Lite frågor kring förskola, Prästamark och sådant. Det gläder mig att ni var nöjda med protokollet. Det var en ersättare på sekreterarplatsen som skrev lite mer och det var kan bra. Men ändå, tillbaka till frågorna. Hur ser planerna ut för att lösa förskoleplatserna på Trollskogen och Fröhuset förskolor? Jag vill inte gå in i detaljer så, men man kan säga att frågan är under beredning av förvaltningarna. Det är både bildningsförvaltning och representanter från kommunstyrelseförvaltning och vårt bolag. Den kommer att hanteras av bildningsnämnden när förslag är färdiga och stämmer det så ska nog dess arbetsutskott hantera frågan den 9 februari. Men det får de själva hantera tider och sådant. När det gäller Kvidinge förskola, på vilket vis avser du som ansvarig politiker hålla oss övriga partier informerade? Och på vilket sätt kommer du att driva på för sig till att vi inte tappar fart? Byggprojekt har vi ju redovisat till kommunstyrelsen löpande. Det är ju vår kommunchef som sköter den informationen. Som kommunstyrelsens ordförande så följer jag givetvis också de olika projekten. Ser jag att det drar iväg så har jag ju möjlighet att ta initiativ för eventuella åtgärder om jag anser det finns behov för det. Och när vi kommer ner till processen Prästamarken, hur jag avser att hålla övriga partier informerade, på vilket vis kommer jag att driva på för att se till att vi inte tappar fart i detta ärende? Ja, det är så att detaljplaneprocessen, den hanteras av bygg- och miljönämnden genom dess förvaltning. Förtroendevalda i facknämnden har ju alla möjligheter att följa processen, att ställa frågor och sådant. Det går också att via kommunens hemsida följa planarbetet. Nu är den hemsidan lite förändrad så det är väl möjligt att det är en viss förskjutning i rapportering och sådant i det. Men det är avsikten att man ska kunna följa det där. Kommunchefen informerar också kommunstyrelsen om processen där vi får rapporter lite vad som händer och sker i detaljplaner. I min roll som KS-ordförande så försöker jag ju följa processerna och händer något som innebär att vi tappar fart så ska jag givetvis försöka bidra till att arbetet fortsätter. Men de hanteras ju i förvaltningar och sådant och det är den vägen, det är där arbetet sker. Så att jag kan inte riktigt gå in och styra och ställa hur som helst där. Men detta är mitt svar i alla fall på interpellationen. Tack! Tack för detta, Ronny. Då går ordet till Roger Nilsson. Varsågod. Tack ordförande. Och tack Ronny för svaret på frågan. Ledamöter och åhörare. Ja, du pratar om initiativ. I denna frågan har du inte tagit så många initiativ skulle jag vilja säga. Här har ju vi försökt från oppositionen att driva på frågan. För vi skulle kunna varit mycket, mycket längre än vad vi är idag. Vi behöver nu plocka fram en detaljplan som vi har ändrat från den ursprungliga planen på grund av arkeologiska utredningar. Men vi kunde varit mycket, mycket längre fram om man hade gjort förändringarna till exempel för att underlätta för att genomföra bygget av förskolan. Eftersom
arkeologin inte gräver ut nu. De gör inte det förrän det finns en detaljplan som har vunnit laga kraft. Och där är vi inte nu. Och det skulle vi kunna varit om initiativ hade tagits från dig, Ronny, och agera ut efter de tilläggsyrkande som har funnits i kommunstyrelsen, att vi skulle gjort det för länge sedan. Så anledningen att vi är där vi är idag med detaljplanen, det är att den styret i minoritet inte har verkställt det som oppositionen har sagt. Hade bygg- och miljö- och samhällsförvaltningen fått den instruktionen så kunde vi varit längre fram. Så är det. Och det är jätteolyckligt faktiskt, tycker jag. För nu står vi där vi står och får vänta. För just nu arbetar man på att ta fram en förändrad detaljplan. Och det är trist att vi inte är längre. Så jag tycker det där med att om du, jag kan inte förstå hur du inte har sett behovet av initiativ, Ronny. Tack. Tack för detta, Roger. Då går ordet till Bodil Hellberg. Varsågod, Bodil. Jag tror inte du hörs, Bodil. Nej, jag hade inte mikrofon. Sådär, ja. Tack så mycket, ordförande, ledamöter, åhörare. Som vi har väntat på denna förskola i Kvidinge. Behovet har ju varit uppenbart en längre tid. Men policyn från kommunens styre är ju vänta och se. Det kanske löser sig på något annat vis. När man köpte prästamarken så var det ju i avsikt att bygga, att se till att det kom bostäder. Man skulle möjliggöra bostäder och vi skulle bygga en förskola. Och det fanns politisk enighet om det. Men det är ju några år sedan. Sen kom de här arkeologiska undersökningarna. Och så kunde man ju skylla på dem. Och nu så väntar vi på en detaljplan. Därför att nu har man då bestämt att det ska göras en detaljplan. Och innan detaljplanen är klar så blir det inga arkeologiska utgrävningar. Så vi står där och väntar och stampar på samma fläck. Den 17 november i fjol så gav kommunstyrelsen samhällsbyggnadsförvaltningen i uppdrag att börja en detaljplan för området. Ja, och då vet vi att en detaljplan kan ta 1,5 till 2 år. Så det dröjer ju innan vi får en förskola där. Men det är ju frågan hur tidsplanen egentligen blir i verkligheten. Därför att nu är det tveksamt om samhällsbyggnadskontoret har ekonomiska medel och personal att göra den här detaljplanen. Så då undrar jag hur Ronny ställer sig till detta och vad tror kommunstyrelsens ordförande, vad blir det för tidsrymd innan detaljplanen är klar med tanke på personalresurser och med tanke på ekonomiska resurser. Det kommer att ta flera år och vi måste ju ha förskoleplatser innan dess. Det håller inte, vi kan inte vänta 2 år och sen bygga, så att vi kan inte vänta 5 år på förskoleplatser i Kvidinge. Vi har redan nu 25 barn ungefär som bor i Kvidinge men som har förskoleplats på annan ort, annan del i kommunen eller i Klippans kommun. Plus att vi har en kö. Så att det här kommer inte lösa sig av sig själv, utan vi måste ha alternativa lösningar.
Och jag räknar med att det är någonting sådant på gång. Och det är helt rätt som kommunstyrelsens ordförande säger, att det kommer upp på bildningsnämndens AU den 9 januari. Och får vi vill försöka göra det bästa av situationen. Men detaljplanarbetet kan inte vi styra i bildningsnämnden. Det ligger på en lite högre plan där. Så där gäller det för kommunstyrelsens ordförande att se till att om det inte händer något, eller det hela alltihopa tappar fart, så gäller det att agera. Ronny, precis som du skriver här, tappar processen fart så måste du agera. För det här är brådskande. Tack så mycket. Tack för detta, Bodil. Ronny Sandberg, varsågod. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. Initiativ. Det var ju onekligen så att den här arkeologiska undersökningen som gjordes har gjorts i 2 steg. Den var färdig, tror jag, i maj 2021. Man kan alltid säga att vi kunde väl planlagt det innan. Ja, hur visste vi exakt hur det skulle se ut där? Det visste vi inte. Man hade gjort en förundersökning redan tidigare och då pekar man ut lite olika områden. Sen blev det ju en vidare utredning av det hela och givetvis var vår förhoppning att det här skulle kunna undantas en del områden. Det skulle också göra det enklare att detaljplanera hela området. Det handlade för oss, precis som Bodil säger, vi skulle bygga bostäder på prästamarken. Det var inte enbart för en förskola. Jag tror, ja det är möjligt någon hade spåkulan och visste exakt eller någonting sådant, men jag hade inte den, utan vi behövde den här utredningen för besked, inte bara om utredningen, för det var också länsstyrelsens beslut om det hela som också kom maj-juni. Vi hade en dialog med länsstyrelsen, jag och kommunchefen, och se, skulle man kunna lirka lite i det hela eller någonting sådant, och det fick vi väl inte stora förhoppningar om, utan budet var detaljplanera och sen kommer kraven med att gräva ut av de områden som kom fram i utredningsarbetet som var då färdigt presenterades till sommaren 2021. Sen kunde man givetvis kanske gjort någon detaljplanläggning för någon liten bit att där ska förskolan vara sådant. Men det var inte vår ambition att enbart planera för förskolan. Sådant. Vi drev givetvis en fråga om förskolan och det var i Söderåsvägen. Men den fick vi inte igenom här. Det blev samråd och lite sådant och resultatet av den gör ju att man tittar vidare och egentligen på alternativa placeringar och sådant. Presentationen nu i februari till bildningsnämnden. Ja, det är givetvis presentera lite den långsiktiga lösningen men också en snabb lösning. Vad gör vi nu i det korta perspektivet för att hitta lösningar på förskolebristen och sådant? Så jag anser, jag har försökt ta initiativ. Vi följde den här arkeologiska undersökningen och försökte få lite besked. Det var minsann inte så lätt. För det liksom var rätt så knapphändigt och sådant. Man pekar ut rätt så stora områden inledningsvis. Och det var frågan, är det det som är gällande eller vad är det? Och det var ju den undersökning man gick vidare med. Hur kan det bli? Tack. Tack för detta, Ronny. Röven Nilsen begär ordet. Varsågod, Röven. Ja, och jag vet inte hur du ställer dig då till att genomföra en förskola nu då innan den arkeologiska utgrävningen är klar. För nu är vi fortfarande där. När vi tar fram denna detaljplanen så vet vi inte hur vi kommer att få nyttja prästamarken. För de kommer ju att gräva ut nu mer och sen då ta ställning till hur ser det ut med den andra marken. Så nu tar vi fram det trots att vi då, men jag vet inte om du nu
tycker det är bättre att titta i spåkulan än tidigare. För det är fortfarande samma läge. Vi vet inte hur vi kommer att få nyttja den. Och lite där med den tillfälliga lösningen. Ni har ju valt att inte sätta moduler i Kvidinge. Utan ni har valt att sätta dem på Öster. Det heter ju område Öster Kvidinge. Och där finns ju, vad jag vet sist, så var det platser kvar fortfarande på Oasen. Den är fortfarande inte full, tror jag inte. Jag tittar mot Bodil lite. Ja, hon kan inte svara exakt, va? Men jag vet ju att tidigare har det funnits. Så er lösning för Kvidinge var ju Oasen. Och den finns där. Tycker ni inte den är bra fullt ut eller så här, så skulle vi ju satt moduler i Kvidinge från början. Tänker jag. Och det är ju det här med snabba beslut emellanåt som får stora konsekvenser för invånarna. Jag vet ju att det finns de som argumenterar, ska man gå hela sin tid i moduler? Ja, vi har moduler i Hyllinge. Det är många som har fått gå hela sin tid i förskola där i moduler. Därför att vi inte har varit bättre på planering i kommunen. Och här har vi ett arbete att göra. Att vara lite mer proaktiva och inte bara vara reaktiva. På vill vi bygga, och det gör vi på olika ställen, då får vi mer invånare, då får vi mer barn. I skola, i förskola och de andra. Så att här krävs det bättring. Och Ronny, du styr i minoritet. Hade du förankrat Söderåsvägen med de andra? Nej, det är ju tydligt. Det finns inte en majoritet för att genomföra det. Och här måste ni ju bli bättre på att se till att ni har någon grupp med er för att få igenom. Annars tar det tyvärr längre tid. Och det får invånarna lida för. Tack. Tack för det, Roger. Då går ordet till Bodil Hellberg. Varsågod, Bodil. Tack så mycket, ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, när det gäller Oasen i anslutning till Tingdalsskolan Åstorp Öster, så löser, även om där skulle finnas ett par lediga platser, så löser inte det problematiken i Kvidinge. Och Oasen behövdes för de barn som bor i Åstorp. Vi var ju tvungna till exempel att stänga Boken, gamla Folkets hus, därför att det var alldeles för dålig arbetsmiljö där. Både barn och personal mådde dåligt. Så att nej, vi behövde Oasen för Åstorpsbarnen, och vi behöver och behövde en förskola för Kvidingebarn. Men vi kan ju backa bandet lite. Vi i Alliansen har ju så länge velat ha medborgardialog. Och det har stött på patrull. Vi har gjort olika anfall, så att säga, och även i olika politiska partier, att vi har försökt att få tillstånd en medborgardialog på ett eller annat sätt. Men det fick vi inte. Av någon konstig anledning. Det var totalt stopp. Ända tills vi lyckades få det nu i höstas på Folkets hus i Kvidinge. Och då kom ju människor och berättade hur de ville ha det. Och nu är vi där och nu finns det en plan faktiskt. Hoppas vi. Men frågan är ju hur lång tid det tar. Och du var ju snäll, Ronny, och kommenterade lite vad vi hade sagt. Men du glömde en fråga, och det gäller ju detaljplanarbetet. Hur lång tid tror du att detaljplanarbetet kommer att ta med hänsyn till ekonomiska resurser och personella resurser på samhällsbyggnadskontoret just för detta ändamål? Tack. Tack för det, Bodil. Innan Ronny han får ordet, jag ska bara fråga Jan och Rolf, hör ni tydligt när det sägs i talarstolen? Mycket bra. Tack för detta. Tack.
Ronny Sandberg, varsågod. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. Ja, lite om Söderösvägen. Det var ju så att facknämnden ställde sig bakom förslaget. Så det var inte bara liksom ett skott i luften eller någonting sådant. Detaljplanen. Jag är rätt informerad, så är man nu har tagit fram, eller så är det i alla fall oerhört nära att ta fram ett detaljplanutkast. Det finns en planarkitekt som jobbar lite specifikt med denna frågan. Så det är klart, är det ett utkast klart så långt? Det är möjligt att det behöver filas någonting på. Det ska samrådas och allt sådant, så det är en process i detta. Men är det kommit så långt, så kanske man ändå skulle kunna tänka sig att i höst, sen höst, skulle, om allt går bra, kanske en detaljplan. Kanske ett år, jag har lite svårt. Sen är det givetvis om det blir där någonting som händer under samråd och allt sånt som kan förlänga någonting sådant. Sen är det ju onekligen så att när vi har en detaljplan, nu det förslaget, så vet jag att då tittar man ju på en placering av en förskola för att kunna bygga, alltså det ska inte kollidera med de områdena som man nu har markt ut att där vill man göra en arkeologisk utgrävning. Så då skulle ju en förskola vara möjlig att komma igång lite snabbare. Men att stå här och våga sätta tider, jag har slutat det med detaljplaner, för tyvärr har den förmåga att de är lite svåra att säga om, tyvärr. Men slutet av året och där, så om allt rullar på väl, så kanske en detaljplan skulle kunna vara på väg upp till oss här. Tack för detta, Ronny. Ingen mer som önskar begära ordet? Kan vi med detta då anse denna interpellationsdebatten för avslutat? Svarade jag. Då har vi nästa. Och den interpellation ställt av Österbyalliansen, som frågan är: hur ska vi föra våra ledare att stanna? Och frågan är ställd till Ronny Sandberg, kommunstyrelsens ordförande. Och jag tänkte... Ja, jag lugnar mig lite. Så vi kan... klicka in dig. Så ja, Ronny Sandberg, vi har ordet. Varsågod, Ronny. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. Jag var ju ett antal lite olika frågor och sådant på tema hur ska vi få våra ledare att stanna, och jag tog lite hjälp av vår HR-chef att få loss en del uppgifter och sådant. Och här var ju första frågan, hur många chefer har slutat under denna mandatperiod? Och är i systemet registrerat att man har slutat från sin chefsroll, så är det 50 stycken. Lite fördelat för de olika förvaltningar och sådant, givetvis. Då tror jag att socialförvaltning, bildning hade nog... flera av dessa, och också kommunstyrelseförvaltningen. Vad beror detta på? Ja, det finns ju givetvis många olika anledningar att chefer väljer att avsluta sin anställning. Och då kanske man ska säga först att sluta sin anställning innebär inte att man lämnar kommunen alltid. Här är chefer som lämnar sin befattning, flyttar i organisationen till en annan chefsbefattning. Det innebär att man slutar på den, börjar på en annan, så det försvinner inte helt och hållet. Man kan också börja i en annan del av kommunen, eller lämnar man helt och hållet. Skälen till det, ja, det kan vara privata skäl. Det kan vara organisatoriska skäl som gör att man förändrar organisationen, som innebär att cheferna byter roll eller någonting sådant. Chefer blir rekryterade av andra arbetsgivare. Det är också att kunna göra karriär. Ibland har vi en liten kommun. Det är inte alltid så lätt
att kunna göra en karriär i chefsroller och sådär. Det blir ibland tyvärr att kunna göra det är att lämna kommunen. Inte alltid bra, men vi har svårt att hantera det som en liten kommun. Sen kan det givetvis vara missnöje med sin arbetssituation. Det kan vara arbetsmiljöskäl och sådant som spelar in. Kan säkert finnas fler anledningar som jag då tyvärr inte har fått med här. Hur skapar vi kontinuitet på våra ledande befattningar? Det är givetvis viktigt att hålla en ständig dialog för att få en tidig känsla om det finns en otrivsel eller andra anledningar till missnöje i anställningen. Det handlar inte givetvis bara om chefer. Detta borde vara en självklarhet för alla våra anställda. Vi måste vara tydliga med det vi säger, tillitsbaserat ledarskap, att alla känner sig delaktiga, man har ett handlingsutrymme, att alla känner att man har faktiskt ett värde i organisationen och att man faktiskt kan ha karriärmöjligheter inom organisationen, som jag tror är viktigt. Fjärde frågan, vad som har kommit fram var avslutningssamtalen och vad lär vi oss av dem? Ja, det vanligaste orsakerna i det här avslutningssamtalet mellan chef och medarbetare, så kommer ledarskapet upp som en stor punkt. Det är också en otydlighet i uppdraget, vad är förväntningar och sådant. Man känner ibland att man har en liten handlingsfrihet. Sen kommer givetvis kollegor, arbetsmiljö som skäl. Och det är givetvis att det är viktigt att ta till sig de här synpunkterna och också se på vilka förändringsmöjligheter har vi i organisationen, i tjänster, hur förändrar vi så det faktiskt blir till det bättre. Här var en fråga, vilka råd ger de ledningskonsulter som har varit inne? Ja, vi har inte haft ledningskonsulter egentligen inne på det här med chefsrollen och lite sådant, utan ledningskonsulterna har jobbat med utvecklingsfrågor, det har varit i ledningsgrupp och sådant, att skapa ett lag och sådant. Det är mycket möjligt att det kan vara en viktig del också i att få ledare att stanna, att man känner den lagandan, att man får jobba med det. Men vi har inte haft konsulterna som har varit inne riktigt på den frågeställningen. Hur ska vi få våra ledare att stanna? Jag tror på det här med fortsätta arbete med tillitsbaserat ledarskap. Vi måste bli tydligare med uppdraget. Också arbeta mer med ledarskapsutbildning, utveckling och sådant. Och givetvis fokus på dialog på alla nivåer. Vi måste prata med varandra. Arbetsmiljön är ju en fråga. Vi har ju den här frågan att titta på ett nytt kommunhus. Som jag tror är en viktig del i sammanhanget. Vi behöver se över det här med arbetsmiljön för våra tjänstemän och chefer. Så lite kort kanske i svar på de här frågorna. De är inte helt enkla. Ibland kan jag tänka, ja, är det mig ni skulle ställt dem till? Det kanske ska ni givetvis göra. Ni väljer ju själv vilka frågor ni ställer till mig. Det kanske skulle varit en fråga lite mot kommunchef som är högsta chef på tjänstemannasidan att diskutera det här vidare. Men okej, det här är mina svar i alla fall. Tack för detta, Ronny. Och där var den, ja. Roger Nielsen, varsågod. Tack, ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, tack för svaret, Ronny. Ja, givetvis är ju kommunchefen högst ansvarig för förvaltningscheferna. Så är det ju. Och givetvis hela organisationen under. Sen att han inte känner alla chefer längre ner och styr dem, det är jag övertygad att han inte gör. Och det förväntar jag mig inte att han ska göra. Nej, detta är en viktig fråga. Jag anser att vi har tappat ett antal för duktiga medarbetare i kommunen. Och jag kan inte fullt ut säga exakt. Och därav att jag bad om detta. För mig blir det lite svårt.
Man svarar i fråga två rent allmänt, tycker jag. Jag vet ju inte om det var här eller inte. Det var lite svårt att förstå. Jag vet inte fortfarande riktigt om det rörde här. Sen pratar man ju där nere om varför de har slutat med ledarskap, uppdraget, tydligheten, arbetsmiljön, arbetskamrater och så här, va. Och det är ju det ledarskap handlar om. Det handlar ju om hur får jag de medarbetare jag har under mig att trivas. För att jag är chef över dem, det är naturligt, det är det. Men hur får jag dem att bli motiverade, engagerade i sina arbetsuppgifter? Och jag uppfattar ju inte riktigt det, Ronny, för vi har ju haft konsulter inne och pratat ledarskap. Jag satt själv med någon av gångerna. Så det har ju funnits här för att stärka cheferna i deras roll. Och här finns nog mycket fortfarande att göra. Och tillitsbaserat ledarskap, ja, uppdragstaktik som vi kallar det i Försvarsmakten, att de där ute får möjlighet, men då måste man ge dem rätta förutsättningar. Och en av de viktigaste för det är att man förstår sitt uppdrag. Förstår jag inte vad mitt uppdrag, sen kommer ju allt med kompetens och en vilja, motivation och allting in hur jag utför det. Så här är det ju jätteviktigt att det är tydligt vad de förväntas göra. Annars så hjälper det inte att ha uppdragstaktik eller tillitsbaserat ledarskap, vilket jag hävdar är lite av samma sak. Så det är ju jätteviktigt att de vet vad de förväntas. Annars så kommer det inte fungera. Sen tillit är inget man får. Det är någonting som man får förtjäna. Och här är det jätteviktigt att man då är medveten om det och arbetar med det. Lagutveckling är ju nummer ett att göra givetvis. För det är då man lär känna varandra. Och ju mer du känner varandra, desto större möjlighet har du att få tillit till personen när du vet vem den är. Så att ja, vi behöver arbeta på det. Jag är medveten om att vi är en liten kommun och att det finns de som vill mot ännu större mål. Så är det ju. Och även en del som vill till större mål inom Åstorp, som du nämnde. Men jag tror att vi har mer att göra för att behålla fler längre. För det är av vikt att du har varit här ett tag så att du kan prestera. Tack. Tack för det, Roger. Då går ordet till Bodil Hellberg. Varsågod. Tack så mycket, ordförande, ledamöter, åhörare. Ja, alltså 50 chefer som har slutat under mandatperioden, det låter väldigt mycket faktiskt. Och om man då läser Ronnys svar så är det ju lätt att fastna i det här med otydligt uppdrag. Är det verkligen så att man inte vet vad man har för uppdrag i kommunen? Och det måste ju vara väldigt viktigt att veta vad det är man ska göra på sin arbetsplats. Är det så att det är dialogen och kommunikationen som inte finns på plats? Därför att det är nu väldigt viktigt att man har en bra dialog. Chef, medborgare, chefer och politiken också. En öppen, bra kommunikation och bra dialoger, det är nog väldigt viktigt. Man kan ju glädja sig åt att Ronny Sandberg har lite svar på problematiken själv under fråga 6. Ledarskapsutbildning, det är säkert bra. Och fokus på dialog som jag nämnde. Arbetsmiljön tror jag inte man löser genom att bygga ett kommunhus, men det kan vi ha olika åsikter om. En fråga som jag tänkte som inte alls kommer upp här, som inte kanske är så oväsentlig, och det är lönen. Ligger vi i rätt löneläge här i kommunen? Tycker de chefer som slutar, tycker de att de har för dåligt betalt? Jag vet inte. Ronny Sandberg vet kanske. Tack så mycket. Tack för det, Bodil. Är det ingen mer som vill begära ordet? Ronny Sandberg, du begär ordet. Varsågod, Ronny.
Fru ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. I de medarbetarsamtal, eller avslutningssamtal ska jag säga, så har ju, det hade inte lyfts där att man var besviken på lön eller någonting sådant, utan det var andra saker som hade kommit fram, så att lön lyfte man inte. Jag tror i någon enkät, nu är jag lite osäker på personalgrupp, om det var skollärare eller någonting sånt, låg vi då som 30:e kommun i Sverige eller någonting sådant, så att bara som ett, det är en grupp, då låg vi ju inte dåligt till lönemässigt. Men det varierar säkert mellan olika personalgrupper och sådant. Det brukar se lite olika ut. Ja, det var bara en kommentar. Tack för det, Ronny. Och ingen mer har begärt ordet. Då får jag fullmäktige denna interpellationsdebatten för avslutat. Där var sannoliken en Vivica. Varsågod. Tack fru ordförande, kära ledamöter och åhörare. Jag ska fatta mig kort. Vi drog ju upp den här interpellationen lite för att verkligen synliggöra ett problem vi har. Och en av delarna var ju trots allt ledarskapet. Så vi får ju ändå vara självkritiska någonstans och rannsaka oss och framåt se vad vi kan göra åt det hela. För uppenbarligen har vi ju vissa bekymmer. Och det hoppas jag vi är överens om. Tack. Tack för det, Vivica. Nu frågar jag fullmäktige. Kan fullmäktige anse denna interpellationsdebatten för avslutad? Ja. Sa det jag. Och då är vi redo att gå till den tredje interpellationen här. Den är ställd av Österbyalliansen. Den handlar om förorening och läckage på Norra Vallgatan. Och den är ställd till kommunstyrelsens ordförande Ronny Sandberg. Och jag ser att Ronny han har kryssat dig, så jag låter ordet gå vidare till dig, Ronny. Varsågod. Tack så mycket för ordförande, fullmäktige ledamöter och ersättare och åhörare. Ja, det var ju lite text kring Norra Vallgatan och lite om åtgärder, och där har vi ju debatterat mer än en gång kanske här i fullmäktige. Vi tycker lite olika, så att jag hade inte tänkt gå in så mycket i den diskussionen. Det kanske blev ett annat tillfälle. Men det har varit ett antal frågeställningar. Och finns det enligt kommunens bedömning en fara för människors hälsa och välmående när det gäller giftdeponins problematik med läckage till grannfastighet? Ja, vi kanske ska diskutera giftdeponi också, men det har ju också en annan åsikt kring definitionen på deponin. Men det var inte det. Miljökontoret har informerat samt deltagit i framkallandet av åtgärden innan det utfördes. Även grannfastighetens ägare deltog på detta möte. Så att någon fara för människors hälsa och välmående, det finns inte enligt det här. Enligt den här tidningsartikeln i HD så visar vattenprover på höga värden sulfat. Det påpekas en risk för kommunens personal. Och hur ser då riskbedömningen ut kopplat till anställdas arbetsmiljö? Varje gång personalen från Gata Park åker dit påtalas det att man ska använda skyddsmaterial för att minimera risk för att utsättas. Finns det en fara för vår personal vid sådan hantering? Nej, inte om man använder skyddsutrustning. Och sen en fråga om kommunens reningsverk hanterar dessa kemikalier. Vilka åtgärder vidtas och vilka ekonomiska utlägg under 21 och början av 22 finns för att hantera de ökade värdena och dess påverkan på avloppsrören? Och då har vi fått ett svar från NSVA och deras Per Gustafsson som svarar om anledningar. Andra ord, avledningen via ledningsnätet mot reningsverket inte att betrakta som en bra lösning. Då kvarstår faktum att deponin fortfarande inte är åtgärdat och kommunen står med ett lakvatten som på något sätt måste omhändertas. NSV säger då att denna avledning fortsatt kan ske, men då på kort sikt till dess att kommunen hittar en mer hållbar lösning för detta vatten. Detta förutsatt att reningsverkets funktioner och villkor ej påverkas negativt.
NSV har full kontroll på reningsverkets funktioner och dessa följs löpande upp så att eventuell negativ påverkan i inkommande vatten snabbt upptäcks. Vidare har personalen gaslarm som varnar om det skulle uppstå miljöer som är farliga ur ett arbetsmiljöperspektiv. Då kan avledningen resultera i att ledningsnätet behöver åtgärdas utifrån eventuella frätskador. Men behov och kostnader är idag svårbedömda. Med andra ord, en avledning mot reningsverket är fortsatt en tillfällig lösning, precis som den var år 2007. Och det är viktigt att annan lösning återfinns. Men vi anser att utifrån de uppgifter vi idag har fortsatt är OK att under en övergångsperiod avledning sker mot reningsverket. Och sen vilken ekonomisk nivå ligger budgetpost på för dumpning eller pumpning av lakvatten och till vilken ekonomiskt utfall under åren 20-21. Och vattnet söks upp av en spolbil som sedan körs till NSR. Det är en dyr lösning. En tömning kostar mellan 15 000 och 30 000. Under 2021 låg kostnaderna på 130 000 för att forsla bort det förorenade regnvattnet. Och för 2020 låg kostnaden på runt 60 000. Och sen sista frågan, på vilket sätt har projektgruppen för Norra Vallgatan varit involverad i uppföljning av ärendet under 2020 och 2021? Och gruppen upphörde i samband med att den levererade sitt förslag i början av 2021 till kommunfullmäktige. Så, detta var mina svar. Tack för det, Ronny. Då går orden till Roger Nielsen. Varsågod. Tack ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, tack för svaret Ronny. Och det här är ju bara att konstatera, det är ju ett av de större misstagen kommunen har gjort när man fattade beslut om att ta emot detta på ett antal platser som det då finns och har funnits. Några platser har man ju till slut tagit väck det till många boendes välmående. För jag vet själv, de som bodde in till, att det under perioder inte fungerade att bo där i sina hus. Häckar dog och inomhusmiljön blev allt definitivt inte bra, kan vi ju säga. Så jag ska inte starta någon diskussion här om det är gift eller inte, men det låter inte så trevligt när du säger gaser och annat. Så oavsett om det är gifter eller inte, så kan vi ju konstatera att det här har kostat kommunen mängder med pengar och gör fortfarande. Ni uppfattade väl att den tillfälliga lösningen, att vi har de här och ner till reningsverket, den tillfälliga lösningen startade 2007. Ja, jag vet inte om tillfällig är från 2007 till 2021. Eller 22, förlåt, vi har passerat årsskiftet. Och den fortgår fortfarande. Så att det är bara hoppas att vi får en lösning och faktiskt får den bästa lösningen för kommunens invånare. Att vi inte gör om misstaget som vi till exempel gjorde i Hyllinge, där vi inte tog bort allt från början, utan vi gjorde en mellanlösning, grävde väck lite, täckte över och det fungerade inte. Och där vi sedan fick gå vidare. Utan att vi nu faktiskt gör den bästa lösningen på lång sikt. Så att vi inte tvingas till halvmesyrer eller annat, så att vi måste göra om det och om det. Och då säger jag inte vad lösningen är. Jag bara hoppas verkligen att vi konkret får en bra lösning av det hela. Tack. Tack för det, Roger. Då går ordet till Tony Wikland. Varsågod. Tack. Tack för ordförande, ärade ledamöter och övriga besökare. Det här är egentligen lite historielektion med tanke på att de flesta i den här beslutade församlingen inte var med när den här skandalen uppstod. Men jag var det och några
är kvar också från den tiden. När jag såg denna ännu en interpellation från moderater i det här fallet, liberaler och KD, så fastnade jag för två rader i den. I tredje eller fjärde stycket så står så här: behovet av att sanera giftdeponin skapades i december 2005. Jag får tacka för den upplysningen. Jag visste inte alls om att det var just i december. Då Åstorps kommun beslutade att ge blandningstillstånd åt Svensk Jordförbättring AB utan att kontrollera företaget. Där, mina vänner, så började inledningen till den största svindeln i Åstorps historia. Och det är inte nog med att en svindlare försökte lura kommunen, utan han lyckades med politikers hjälp. Annars hade det inte gått. När där satt jag i min ovetenskap, trots att jag satt med i kommunstyrelsen vid det tillfället, och skrev SDs första program för 2006 års val. Det är alltså 15 år sedan. Det jag skrev in att vi hade då hört talas om att man ville göra bullervallarna. Mycket mer var det inte, utan den diskussionen fanns. Men sen fick jag kontakt med Arne vår tidigare ordförande i fullmäktige, centerpartist, som visade mig handlingar på den här figuren som ville då göra bullervallar. Det var en intressant läsning. Den här skojaren var ordentligt ökänd i alla kretsar som hade någonting med det här att göra. Han talade också om för mig att det hade han visat för partierna. Men ingen brydde sig. Och därför, när man skriver så här att Åstorps kommun beslutade att ge blandningstillstånd, så ska jag upplysa om, för den som kanske inte har hört talas om det, att Åstorps kommun har inte beslutat någonting. År efter kröp alltihopa fram vid en konferens vi hade. Och då hoppade den chefstjänsteman som hade fått hela ansvaret för det, hoppade av och sa att så var det inte alls. Han hade arbetsutskottet i kommunstyrelsen bakom sig. Jaha. Då borde väl också kommunstyrelsen ha fått reda på det. Men så det fick de aldrig. Och av den enkla anledningen att det skrevs inget protokoll. Det är alltså ett totalt olagligt beslut gentemot kommunallagen till att börja med. Då först dök det upp. Där satt jag med mitt program och det jag krävde att man skulle göra innan man överhuvudtaget började på med bullervallar. Så skulle man då göra en som det heter miljöprövning. Hade den gjorts så tror jag inte det hade blivit någonting av. Men sen dess, under dessa 15 år, så har jag sett den ena interpellationen efter den andra där man närmast råskäller från alliansens sida över att det går inte fort nog att åtgärda, miljonerna ska fram till varje pris. Vi som är från det enda partiet som aldrig finns, som undanhölls all information om skojeriet, vi som fick reda på det åratal efter hur det verkligen hade gått till. Ja, vi avkrävdes då också att ta ansvar för bedrägeriet. Vi har varit tvungna för medborgarnas skull att hjälpa till med de åtgärder med medel som behövs för att sanera det. Men vi var inte beredda att tömma kommunkassan i ett enda syfte för att liksom få slut på eländet. Det är vi fortfarande inte. Vi vill gå precis den vägen som Ronny beskrev för er nu. Vi gör så gott vi kan, men vi slänger inte hela kommunkassan i sjön. Det är alltså vågat, tycker jag,
av de partier vars M och KD och delvis förmodar jag Liberalerna att skriva, återkomma årligen med dessa interpellationer, anklaga alla andra för ansvaret och så står de själva vita som snö. Ja visst, de som satt i detta arbetsutskott, de är inte kvar där längre, de finns inte här. De är väck. Moderaterna hade ändå en advokat på plats som satt i KSAU på den tiden. Han hade anständigheten att lämna sin post och det hedrar honom. Men där är det. Vi sitter kvar med följderna av denna svindel. Och notan skickas stadigt till skattebetalarna. De kommer att få lida en hel del till innan detta är slut. Men jag tycker trots allt att det är magstarkt av de som skriver den här interpellationen. Att så att säga försöka slå sig på axlarna att nu ordnar vi, nu tar vi upp och nu grejar vi detta. Och som en falsk historiebeskrivning i bakgrunden. Hade ni inga i era partier, hade ni under dessa år aldrig några gruppmöten? Diskuterar ni aldrig vad ni sysslar med? Finns det ingen som kan upplysa er om sanningen? Och skulle den ifrågasättas, det jag säger nu, så kom igen bara så ska ni få se dokument som era företrädare hade tillgång till. Som sagt, jag beklagar skandalen. Och hade vi fått en möjlighet, hade det åtminstone protokollförts, även om man inte vågat hålla om det för kommunstyrelsen, så hade det funnits en möjlighet till överklagande, men den fick vi aldrig. Hade den funnits kanske vi inte hade, vi såg det hela först när skojan var och räkt ut sitt skit i Hyllinge. Då fick vi nys på sanningen. Hade vi fått den tidigare hade det kunnat finnas en möjlighet att överklaga den till högsta ort. Då hade det troligen aldrig blivit av. Detta säger jag och jag är beredd att säga det igen i den mån det behövs. Tack för ordförande. Tack för den historien, Tony. Då går ordet till Bodil Hellberg. Varsågod. Tack så mycket, ordförande, ledamöter och åhörare. Jag kan direkt svara Tony Wiklander att jag var också med på den tiden faktiskt. Och det där dokumentet du pratar om, det kom aldrig till Liberalernas, eller som det hette då, Folkpartiets kännedom. Men det kom till vår kännedom i Folkpartiet under valrörelsen 2006. Och när vi blev riktigt varse hur illa det var, så skrev moderater, liberaler eller Folkpartiet och KD en motion om att man skulle föra bort de här massorna direkt. Det kallade det politiska styret för ett populistiskt påstående eller en mycket populistisk motion. Att det var inte klokt för det skulle kosta alldeles för mycket pengar. Och sen känner vi till, nu pratar jag om Hyllinge då, ja. Glömde jag säga. Och sen vet vi hur turerna gick i Hyllinge. Man skulle åtgärda lite här och lite där och åren gick och pengarna rann till och föroreningarna fanns kvar. Vi vet vad resultatet blev i Hyllinge. Man blev till slut tvungen att föra bort massorna. Tänk vad mycket pengar man hade tjänat på om man hade gjort bifallit vår motion och fört bort de här massorna med samma. Då hade det inte kostat alls så mycket som det nu gjorde. Och nu står vi här med Norra Vallgatan. Där bor ju inte människor. Så det har inte varit så påtaglig opposition i och med att det inte har bott några människor där så kan de inte klaga. Men vi kan inte ha en deponi inom kommunens ram i alla fall. Och det händer ju ingenting. Det står och läcker och man måste åtgärda det hela tiden. Och det kostar en massa pengar
som vi har fått här redovisat av Ronny Sandberg. Och det tickar ju pengar hela tiden. Och hur länge ska det här pågå innan man tar ett beslut och gör ett avslut på deponin på Norra Vallgatan? I alla fall Moderaterna och Folkpartiet Liberalerna har ända sedan vi började diskutera Norra Vallgatan deponi varit helt övertygade om att det ska forslas bort. Och på kort sikt så går det. Det är en tillfällig lösning. Man tar hand om lakvattnet, men det kostar en massa pengar. Och hur länge ska vi hålla på kort sikt? När ska vi tänka lite längre? När ska vi få den långsiktiga lösningen? Vad det än vill bli. Liberalerna vill ju forsla bort det. Den saken är klar. Men var en lösning blir så måste det ju bli en lösning inom rimlig tid. Det är ju inte rimligt att det ska stå och ticka pengar på det här sättet hela tiden. Tack. Tack för det, Bodil. Jag vill påpeka för ledamöterna här att vi har kommit bort ifrån de här frågorna som egentligen interpellationen handlade om. Tacka för historien, Tony. Du väcker ju fler frågor, men vi försöker hålla oss till detta här så inte vi spårar för mycket. Då har min nejd begärt ord. Varsågod, min nejd. Tack så mycket, fru ordförande. Och tack så mycket, Tony, för en väldigt givande historielektion. Den här frågan har kommit upp väldigt många gånger. Och man blir rätt så besviken och upprörd när man hör hur det pratas om den här frågan. Faktum är ju att man har tagit beslut i flera omgångar. Man har gjort massa initiativ till att avsluta detta ärendet. Men vi har en opposition som säger en sak och gör en annan sak. Och då blir det svårt att komma till skott. Vi har haft en grupp som bestod av de tre stora blocken där man faktiskt sa nu ska vi ta detta på allvar. Vi ska avsluta den här frågan så att våra invånare kan gå vidare. Det ska inte kosta skjortan. De kom fram med ett förslag och det skrotade man rätt så snabbt. Och då var ju ändå så alla tre block överens om detta. Så att man ska göra något snabbt blir ju svårt när man inte lever upp till det man har avtalat om. Och ja, lite som Tony nämnde, vi från styret har ju faktiskt ett ansvar för hela kommunen. Så att dränera kassan på en fråga är, ja, hade ni gjort det så tror jag inte ni hade varit kvar till nästa val. Så att säga. Så den här frågan är inte så enkel som man vill få det att framstå. Men jag ser gärna fram emot konstruktiva samtal framåt för att det här måste ju lösas gemensamt. Tack, tack. Tack för det, Mina. Då går ordet till Hans Sundström. Varsågod. Tack, ordförande, ledamöter och åhörare. Vi har nu dragits med det här och vi fick ju historielektionen att det här har hängt med och vi har hela tiden då haft en tillfällig lösning ända sedan dess. Vi behöver en permanent lösning. Vi måste komma vidare. Kanske den här projektgruppen behöver starta om igen. Tack för det, Hans. Ingen mer som önskar och begära ordet? Jo, min sanna då, Jan Hennings. Nej. Får vi vänta lite här så vi trycker. Har du tryckt in där, Jan? Det har du inte, va? Vi väntar. Så länge medan Jan han kämpar så kan jag meddela ledamöterna att nu har vi suttit med interpellationerna i en timme.
Och det innebär att det är en kvar och den sparar vi då till slutet av sammanträdet. Jag kan också säga att en bensträckare är behövlig, så att när debattörerna här är färdiga så aktionerar vi att ta en bensträckare. Nå, vem är först? Jan Hennings, varsågod. Nu, okej. Tack för ordet. Då är det så att jag har kämpat med den här historien nu de senaste åren. Jag hade kommit fram till ett bra förslag för ett år sedan. Det var nedröstat för man påstod att min finansiering inte dög. Istället så fick kommunen massor av pengar över som man avsatte till pensioner. Man betalade på en gångbro och man har gjort massa saker för de pengarna som vi kunde ha slängt bort skräpet med istället. Dessutom är det ju faktiskt så här att om man nu gör den här historien på rätt sätt, att man slutgiltigt blir av med de giftiga massorna, då kan man få hela summan från Naturvårdsverket. Men då måste man göra det på rätt sätt. Och nu har vi kommit en liten bit på det sättet, nämligen att vi håller på att ansöka om att expropriera tomten. För innan dess får man inte göra någonting. Så att nu har vi kommit ett steg framåt. Och har vi sen råd så ska vi göra på det bästa sättet med att ta bort skiten eller gräva ner den eller göra på någonting som blir säkert. Men jag tror inte att kommunen här har kunskaper, möjligheter att gräva ner det på ett sätt som motsvarar nästan det här kärnkraftsskräpet man ska lägga ner för 100 000 år framåt. Det här ska ju ligga i flera tusen år och då håller det inte en liten gummiduk som någon tror. Utan det här måste göras på något bättre sätt. Och jag tror inte heller att Naturvårdsverket tycker att det där med att gräva ner det i kommunen är någon bra idé. Så det kommer de nog inte betala för. Och då får vi betala allting själva. Det vore väl bättre då att göra på rätt sätt, även om det kostar 20, 30, 40 miljoner, att köra det till någon destruktion, få det omhändertaget på rätt sätt och bli av med det en gång för alla. Och det värsta som kan hända det är att Naturvårdsverket säger nej för att vi gör någonting fel eller pengarna är slut eller någonting annat. Och då får vi vänta med att göra det i så fall eller låna pengarna i värsta fall. Men någonting borde vi kunna göra bra av det här i alla fall. Tack. Tack för det, Jan. Viveka Andreasson, ordet är ditt. Tack fru ordförande. Kära ledamöter och åhörare. Ja, jag vill tacka Tony också för historielektionen. Och det är jag mer och även med nöjd utifrån vad du säger. Men Jan Hennick sa det väldigt bra utifrån att det finns ju alternativa lösningar som vi inte riktigt har beaktat på ett vettigt sätt. Och när det tillkommer ny information så måste vi också våga pröva den. Men jag tänker att vi sparar den och jag stannar här. Tack så länge. Tack för det, Viveka. Och ingen annan önskar begära ordet. Kan fullmäktige anse denna interpellationsdebatt för avslutad? Ja. Svaret är ja. Och härmed arrangerar vi möte för en bensträcka och jag anser att vi får nu ha närmare 15 minuter. Tack. Ja. En fråga. Jag är norskåsrätta och Isabella är mörkare. Det spelar ingen roll. Det blir det riktigt bra när han får göra en hel lång historieberättelse. Det spelar ingen roll alltså. Nej, men det sa han höll sig inte till ämnet och vi skulle inte göra, alltså förstår du, det blir lite dumt att låta han ta så länge om något helt annat och sen får inte jag svara på det. Ja, men jag skulle vilja bemöta, men det sa du att det var inte interpellation. Nej, det spelar ingen roll. Jag blev så stryk på varför jag har satt mig precis att jag har bytt namn. Det är ju mer, vi har ju inte alltså, så personliga ersättare. Nej, nej. Men jag ställer tillbaka utan en som jag har rätta och ordning. Ja. Det är nog banal. Så. Jag kommer ner och rör på mig. Jag kommer.
blir det återvinningscentralen sen? Ja, vi stoppar ju typ att vi sparar i den till allt. Och så kommer vi ner och sparar i den. Jag har inga bananer. Vill du ha ett päron? Ja, men då lägger jag den här så får du hålla sig. Jag ska ta en kopp. Thank you.
inte bara det här planen sen när de seglar ut det. Jag måste ha gjort det här skett i avgången.
Är fullmäktige redo att återuppta mötet här? Jag tror vi har passerat en liten kvart. Så ja, då återupptar vi mötet. Och vi har då kommit till ärende nummer 11. Det handlar om detaljplaner för återvinningscentralen på fastigheten Broby 14:15. Och vi har Ronny Sandberg som begär ordet. Varsågod Ronny. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. Återvinningscentral Broby. Man kan säga att det är ett antal år sedan den här frågan kom upp då man började se över återvinningscentralerna inom NSR:s område. Man byggde om flera av dem.
Åstorp Bjuv väntade man lite med. För tankarna väckte, skulle vi inte vi två relativt små kommuner kunna enas om att ha en gemensam återvinningscentral? Frågan lyftes vid resonerat. Ja, det där kan man bara hitta en placering som skulle kunna funka och sådant, så är väl inte det omöjligt. Man börjar titta lite på olika placeringar och sådant. Det var Södra industriområdet, det var olika tomter i Bjuv och sådant. Ögonblick, Ronny, jag ska bara höra här. Rolf, du har försvunnit i min bild. Det är ju så att om inte ledamöterna syns så får vi ju arrangera mötet tills de kommer tillbaka. Rolf, var blir du av? Din charm är släkt. Jag beklagar, vi får vänta. Är det någon som har kontakt? Där hände någonting där. Välkommen ombord, Rolf. Så, Ronny. Och du hör oss, Rolf. Jag hör inte dig, men du hör oss. Jättebra. Ja då. Tack för detta. Okej, då fortsätter jag. Ja. Så då tittar man lite på det här. Där var diskussioner grusplaner vid Gunnarstorps idrottsplats, som var en fråga. Man var mer mot den här biogasanläggningen vid Brams Gunnarstorps slott. Så man har liksom tittat lite på olika sådana här placeringar och sådant. Man kan väl säga att man gick lite vidare från det här från NSRs sida tillsammans med kommunerna. Att ja, vi får titta på möjliga lokaliseringar och sådant. Och det gjordes en lokaliseringsutredning. NSR tog in en konsultfirma som hjälpte dem i det här arbetet. Man tittade på olika placeringar. Var skulle kunna vara tillgänglighet? Hur kommer man över mark? Och hur får man ytor och allt sådant att fungera? Och vi fick tillbaka det här som ett ärende, tror jag, 2019. Och då var frågan uppe om ett plantillstånd och sådant. Och tillsammans med det så hade vi den här utredningen där man tittar på olika möjliga placeringar och sådant. Och det landar ju in i egentligen denna placeringen på den här tomten i Broby som en möjlig placering. Och då tog vi ju ett planbeslut, gav ett plantillstånd, så man har sen tagit fram en detaljplan för det här området. Hur skulle det rent praktiskt kunna bli att anlägga en återvinningscentral här och hittat möjligheter med tomt och utformning. Man har utrett arkeologin, man har gjort trafikutredningar och allt sådant. Hur skulle det vara möjligt att ha en återvinningscentral på den här platsen? Jag förstår liksom den diskussionen som har kommit upp nu lite senare. Den kanske fanns tidigare också. Det är åkermark. Både Bjuv och Åstorp, vi är liksom kringrända på det viset med åkermark runt om oss. Det är svårt vad vi än ska bygga och göra att inte liksom närma oss åkermark eller någonting sådant. Så det blir på något vis en kompromiss lite hur man ska hantera det här. Och i detaljplanen så nämner man ju lite det här hur man har jobbat med det här. Konstaterar att det blir att ta åkermark i anspråk. Cirka 7 hektar eller drygt 7 hektar som man behöver ta i anspråk. Sen kan man alltid väga liksom det här att ta jordbruksmark i anspråk kontra andra intresse och sådant. Och det är klart, vi behöver göra någonting kring återvinningscentralen i Nyvång. Den är liten, den är svår att utveckla. Bjuv har samma problem, det är svårt att utveckla och sådant. Vi behöver jobba med det här för att få en bättre
återvinning av material, ett återbruk, hur man utvecklar egentligen de här funktionerna, att miljömässigt göra liksom mer av allt detta. Jag tycker detaljplanen tar fasta på en del av det här. Man försöker hitta möjligheter hur man skulle kunna få en bra utformning på platsen, hur tillfart och allt sådant ska kunna fungera så vi får ihop en bra lösning på plats i det här. Jag förstår att det kan finnas andra åsikter om det här och någonting sådant. Men jag yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag som innebär att anta detaljplanen för det här området. Tack för detta, Ronny. Då går ordet till Annika Fink. Varsågod. Tack för det, fru ordförande, ledamöter och alla våra åhörare på balkongen. Ja, jag har ju gått ut i sociala medier och sagt att jag skulle rösta mot det här, men jag kommer ändra mitt beslut ikväll. Och jag är en blomsterbonde och i vårt parti så självklart vill vi bevara jordbruksmarken. Jordbruket är ju framtiden. Framtiden för ungdomar, framtiden, det är mat. Det är så mycket mer. Det skulle kunna vara en turistattraktion. Det skulle kunna vara mycket, mycket, mycket mer. Varsågod. Och varför ändrar jag då mitt beslut? Jag har fått mycket bra synpunkter från jättemånga människor runt omkring mig. Och jag har tittat på de här synpunkterna. Jag tänkte så här, 2019 då tog vi ett beslut i kommunstyrelsen att rösta igenom detaljplanering av denna marken. Och då tänkte jag, var det hål i huvudet på alla oss politiker? Varför gjorde vi det? Det är ju åkermark. Men NSR har ju utrett olika platser och ska vi då ha en samverkan med Bjus kommun så måste vi ha 4 hektar. Och 4 hektar då har vi inte på den gamla tippen. Och det är en tipp vars tillstånd går ut. Och där är mark detaljplanerad in till där det ska byggas bostäder. Och en återvinningscentral måste ligga ett visst antal meter från de här bostäderna. Sen fick jag från Åsa i Liberalerna, kan vi inte lägga det på Norra Vallgatan? Men det går ju inte. Ska tung trafik köra förbi skolor och annat? Så det funkar ju inte det heller. Och sen är det kanske lite långt bort från Bjuv. Och sen är det där kanske inte heller 4 hektar mark att kunna använda till en återvinningscentral. Så man får lägga det i vågskålar. Nu tar vi 4 hektar jordbruksmark ute i Västra Broby. Sju hektar. Och vi får miljövinster. Och jag har själv skrivit en motion om att håll Åstorp rent. Båstad höll också på att debattera om sin återvinningscentral. Och där blev inget för NSR. Så nej, nu skiter vi i det. Nu får de köra till Ängelholm. Vill vi köra till Helsingborg eller Ängelholm? Om nu NSR säger att om vi röstar nej idag. Att nej, det blir ingen återvinningscentral i Åstorp. Vem ska plocka skiten ut i vår vackra natur och så vidare? Alltså, ska vi behöva lägga pengar på det istället? Det är anledningarna till att jag idag kommer att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Att vi lägger vår återvinningscentral där ute. Tack för det. Tack för det, Annika. Då går ordet till Rögon Nilsson, Moderaterna. Varsågod. Tack ordförande, ledamöter och hörare. Ja, det är spännande Annika. Alla kan vi bli klokare. Det är jag den första att erkänna. Vi har ingen strategi i denna kommunen för hur vi ser på åkermark. Tittar vi på översiktsplanen nu så finns det mängder med områden vi pekar ut som är jordbruksmark. Som vi ska ta för industrimark, bostadsbyggande och annat. Samtidigt som det är i översiktsplanen står för säkert många de här vackra orden att vi måste tänka på miljön, Agenda 2030 och allt det där. Men det finns det inte en plan för. Du kan inte se hur vi tänker kring det. Jag fick också se en annons i en tidning när Ronny Sandberg stod med. Där vi måste tänka på jordbruksmarken och hur vi ser på den. Och kanske vårda den mer än vad vi har gjort och gör. Och jag är också
övertygade om att vi som en liten kommun, tredje minsta i Skåne, vi måste kanske börja och tänka på det. Ska vi växa så mycket på bekostnad av jordbruksmark? Det är frågan vi måste ställa oss. För jag är inte säker på att vi ska göra det. Det finns kommuner idag som har tagit beslut att vi tar inte mer jordbruksmark för att bygga bostäder. Jag vet att Jönköping har gjort det till exempel. Nu har de betydligt mer skog än vad vi har som de kan ta till exempel. Men varför ska Åstorp växa då? Det är ju frågan. Vill vi växa kanske vi ska slå ihop kommuner som en kommunutredning sa. Eller så här va. Och vi får kanske fundera. Och hur mycket av jordbruksmarken ska vi då? Hur mycket är vi beredda att ta? Det har vi inte pratat om. Jag tror att vi måste bli mycket klokare här. Hur vill vi värna om medborgarnas kommun vad det gäller detta? Har vi diskuterat, har vi satt ner foten? Vet vi det? Är det 5, 10, 15, 20% av det vi har till? Eller var går gränsen? Det finns inte någonstans, uppfattar jag, en bestämd uppfattning hos oss om det. Och jag vet att det fanns andra man utredde och man säger att man har tagit den lämpligaste. Men det står ju egentligen inte varför den är lämpligast. Och det skulle man nog läst noggrannare. För som jag uppfattar så är det väldigt mycket priset som har avgjort vilken mark vi tog. Och det kan ju vara en parameter, men det är kanske inte den viktigaste parametern. Det hade kanske varit bättre med den där grusplanen du sa, Ronny. Ja, jag begriper att den inte är 4 hektar, va? Och jag kan inte svara för hur marken ser runt om, va? Men vi är inte säkra på att detta är den bästa platsen att lägga på det. Och vi är inte säkra på att vi har vänt alla stenar vi behöver vända för att se det. Så vi har inom alliansen kommit till att vi skulle vilja återremittera detta ärendet för att faktiskt titta på, är detta den bästa platsen? Ska vi ta de här 4 hektaren av bra kvalitativ jordbruksmark för återvinningscentralen? Eller kan det finnas en annan plats som kanske är bättre och många synvinklar? Så vi yrkar på en återremiss för att utreda andra alternativ till gemensam återvinningscentral i Åstorp och Bjuv som inte tar mer jordbruksmark i anspråk än nödvändigt. Även platser som inte är optimala samtidigt för båda kommuner, men däremot utifrån miljömässiga grunder och en hållbar framtid. Denna utredning ska på ett sakligt vis redovisa för- och nackdelar för respektive plats för politiken. Jag håller där för att lyssna in lite. Tack. Tack för det, Roger. Då går ordet till Peter Lindberg. Varsågod. Tack för det, ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Roger, 7 hektar var det väl, eller? Ja, precis. Ja, mycket har ju redan sagts i den här frågan. Den 12 januari kändes vi som vi var rätt så rörande överens allihopa om ett beslut. Och vi har tagit ett beslut i vår grupp, så därför ska jag inte förlänga debatten. Och vi, Sverigedemokraterna, yrkar bifall till kommunstyrelsens förslag till beslut. Tack för detta, Peter. Minnait Nocik, ordet är ditt. Varsågod. Tack så mycket, fru ordförande. Vi är väl alla måna om vår jordbruksmark och den är väldigt viktig för alla invånare och framtiden. Och Åstorps kommun är ju så som det är rent geografiskt. Oavsett var vi skulle bygga så är det någon som kommer bli drabbad på något sätt. Antingen ett riksintresse eller så är det jordbruksmark eller så är det någon som inte vill sälja sin mark där det kanske har varit lämpligt. Så det är inte så att man bara tar någon plats för att jävlas med så många som ute. Det här är faktiskt
utredning som har gjorts och det här har kommit fram att det är en lämplig plats. Och det som jag tycker är lite tragiskt i detta och som tyvärr är väldigt återkommande för vår opposition, inte hela oppositionen men lite mer kanske för Åsopsalliansen, det är att man alltid kommer på att man ska återremittera vid antagande och inte innan när man har haft möjlighet i olika nämnder och styrelser att faktiskt påverka och tycka till. Utan man återremitterar när det är mer eller mindre klart. Och sen frågar man varför alla ärenden i kommunen tar så lång tid. Det är tragiskt. Tack. Tack för detta, Minail. Då går ordet till Hans Sundström, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack ordförande, ledamöter, ersättare och åhörare. Jag vill bara yrka bifall till Rogers återremissyrkande. Tack för detta Hans. Bara notera. Bodil Hellberg, varsågod. Tack så mycket ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, det är ett delikat ärende det här. Och det är lite tråkigt att det har dragit ut på tiden på detta vis. Vi skulle klart ha, vi som är mot det här förslaget skulle klart reagera tidigare. Men vi har väl blivit lite efterkloka när man har läst igenom handlingarna riktigt och tagit del av alla som har klagat och alla grannar och andra som har klagat. Så visst har vi tagit intryck av det och vi har ju från början den inställningen att man ska vara rädd om jordbruksmarken. Den måste värnas. Det är viktigt för livsmedelsförsörjningen. Tänk på det att det är bara 50% av livsmedelshanteringen som är svensk. Vi måste importera mat. Det går ju bra i fredstid så länge vi har pengar att köpa för. Men blir det oroligt så är det ju ingen vidare situation vi sitter i. Så alltså, det är ju jätteviktigt att vi har jordbruksmark som kan försörja oss när det gäller livsmedel. Sen har vi en miljöfråga också. Där det växer så binder växtligheten koldioxid i marken. Och ju mer växtlighet vi har som binder koldioxid i marken, desto lättare får vi att uppnå 1,5%-talet. Alltså att det inte får bli varmare än 1,5%. Så det här är viktiga saker som kanske man också bör tänka på i Åstorp. Det är så lätt att tycka att alla sådana här miljömål är jättebra. Om de kommer från EU eller de kommer från Sverige eller någon annanstans. Men det gäller ju att förverkliga dem även i lilla Åstorp. Sen har vi det här att man har utrett 8 olika områden. Och den här lokaliseringsutredningen fanns inte med i handlingarna till dagen. Utan det fick man begära ut extra utav kanslichefen. Och där var ett antal bilagor där. Och när man hade läst alltihopa där så blev man ju lite klokare. Inte helt klok. Därför att det var väldigt svårt att förstå utav texten och bildmaterialet, kartmaterialet. Vilka platser man egentligen pratade om. Nu nämnde Ronny här lite så där by the way att det var den platsen och den platsen. Ja, varför kunde det inte stå i handlingarna så vi hade vetat vilka alternativa platser det var? Det var inte lätt att få fram det från kartmaterialet. Ju på ett ungefär. Jag såg att det var 2 på väg mot Hyllinge och
jag kunde lokalisera så där grovt några andra. Men jag tycker det är en brist att vi inte fick reda på tydligt vilka alternativ, vilka åtta alternativ fanns det. Och läser man då varför man förkastade det ena efter det andra eller inte gick vidare med det, så var det det att några ville inte sälja mark och så gick inte det. Och några ville ha för mycket betalt. Hur mycket för mycket betalt? Vad är det för priser vi pratar om? Hur mycket skiljer det från ett kanske ett bättre alternativ på många sätt mot detta? Hur många kronor rör det sig om? Ska vi nu hamna här att vi ska ställa miljö och livsmedelsförsörjning mot pengar? Är det alltid det billigaste alternativet vi ska ta? Är det så? I handlingarna så står det då att det finns, man säger det att det är bra, det är brukningsvärd jord som man, mark som man uttrycker det. Och det är det ju. Det är ju klass 8 utav 10. Ganska stuv lera, men den ger bra avkastning. Även om den är något svårbearbetad. Jag vet lite om lantbruk eftersom jag har varit gift med en lantbrukare i 50 år. Och han har drivit lantbruk på stuv lera. Och så påstås det vidare i handlingarna att det finns gott om brukningsvärd jordbruksmark i området. Ja, det kan man verkligen diskutera. Visst, det finns mark. Men om vi tittar på översiktsplanen. Tänk vad mycket bostäder det är tänkt att bygga. I Kvidinge. I Nyvång. I Hyllinge inte minst. Och det är jordbruksmark hela tiden vi pratar om. Och det är många grannar och andra som har inte tyckt om det här och reagerat negativt i samband med samrådet. Och det känns inte bra. Och det är ju därför vi vill ha en återremiss. Man kanske skulle titta lite på andra alternativ. Det är klart, finns det inget annat alternativ? Är det helt omöjligt att lägga återvinningsstationen någon annanstans i kommunen? Även när man har tittat en gång till. Så får det väl bli på den här platsen. Men man kan ju titta lite på alternativen först. För vi måste ha en återvinningsstation, det står helt klart. Och någonstans måste den ligga. Om det nu skulle bli så att man kommer fram till att det finns ingen annan lösning än denna plats, alternativ 7. Då tänker jag att det är viktigt att man tänker på vissa saker. Och det kan man ju återkomma till när det börjar närma sig kanske. Men en sak är helt klar. Man måste forsla bort matjorden. Den ska inte läggas i vallen. Utan den ska forslas bort och komma till användning på ett mer lämpligt område. Så att det kan växa på den här bördiga marken. Och sen när man tittar på förslaget så har man vallar, en vall runt. Och det är ju bra, men det står ingenting om hur hög vallen ska vara. Ska den vara en halv meter, en meter, två meter, tre meter? Det borde ju också kunna stå faktiskt, för det har ju viss betydelse. För en vall fyller ju den funktionen att den håller skräpet hemma så att säga. Inte flyger för långt. Och så slipper man se hela anläggningen när man kör förbi på Västra Brobyvägen. Sen har jag en alldeles personlig
alternativ lösning om det värsta skulle hända att det blir alternativ 7. Det är att man skjuter hela anläggningen en bit österut. Och på det viset kommer längre ifrån den befintliga bebyggelsen. Och då kan man också minska området längs Västra Brobyvägen och lägga mer av den planerade anläggningen längs grusvägen. Men jag förstår att man måste ha infart från Västra Brobyvägen, det är helt okej. Men man måste inte ha en sån lång remsa längs Västra Brobyvägen. Det är några saker man skulle kunna tänka på om det ändå skulle bli så här att det blir alternativ 7. Ja, det var väl det jag ville säga. Och jag yrkar bifall till det lagda förslaget av Roger om en återremiss. Tack så mycket. Tack för det, Bodil. Det var bifall till återremiss, ja. Så ja. Jan Hennings, varsågod Jan. Tack för ordet, fru ordförande och fullmäktige. Jo, det är väl så här att om vi nu tar 7 hektar så känner jag att då skapar vi en skuld till naturen på 7 hektar. Kan vi då minska någon annanstans på 7 hektar? Knappast. Det tror jag inte. Men det måste väl i alla fall finnas någon här som kan läsa en karta och komma med ett förslag till oss och försäkra oss om att vi ska behålla si och så mycket jordbruksmark nästa 10, 20, 30, 40, 50 år och säga vad ska vi istället göra? Var kan vi bygga? Var kan vi inte bygga? Men den senaste detaljplanen, eller översiktsplanen, den pratar i alla fall om att vi ska ta mycket mer jordbruksmark tillbaka. Och det kan ju inte stämma med våra andra planer och mål som vi har. Så att det är liksom lite fel att prata om agenda 2030 och så vidare. Och sen gör man inte det här i den här ändan. Då måste vi i alla fall kunna komma fram till någonting att man bestämmer att så här mycket jordbruksmark kan man ta. Eller också ska man förbjuda att det får man inte ta. Men då måste man kunna diskutera fram och mäta och alltihopa. Och hur mycket skogar har vi inte? Så att är det någonting så blir det ju jordbruksmark om vi ska ut. Eller också får vi bygga på höjden som vi gör här uppe på Manhattan. Höghus, höghus, höghus. Inga villatomter. Det är ett annat sätt. Och det är andra städer och länder i världen som gör så. Så att vi måste väl antingen bestämma att vi ska vara rädd om jordbruksmarken. Hur mycket jordbruksmark behöver vi? Kan vi sätta ett mål där? Eller liksom ett snöre som säger att det här får ni inte passera. Så här mycket ska vi ha kvar. Om det blir krig, om det blir det, om det blir det. Eller annars blir det ju här bara en utmjölkning. Varje år så kommer man med några nya planer och snor lite mer och snor lite mer. Och till slut så har man ju kommit långt ifrån något. Tack. Sen vill jag avsluta då och säga att jag bifaller kommunstyrelsens förslag. Tack för detta, Jan. Midnight Nochik. Ordet är ditt. Tack för ordförande. Jag, i min hast när jag var uppe innan så glömde jag ju faktiskt att yrka bifall till kommunstyrelsens förslag och det gör jag nu. Och sen vill jag adressera lite av det Bodil pratade om. Hon pratade lite om vallar. För den som har läst handlingarna så finns det ju faktiskt en plankarta som visar hur hög vallen får vara. Så där finns ett svar. Och lite inne på det jag tror Roger som nämnde innan. Att vi inte har någon plan och att ja, jag ser fram att vi tar fram den tillsammans, den planen på hur vi ska göra. Men jag tror inte att planen ska vara att vi inte ska utveckla kommunen. Det tror jag inte är ett vinnande koncept. Om det blir att vi bygger upp eller ner, det får vi se. Vi har ju ändå så en levande översiktsplan nu för tiden, så får vi se när förslagen börjar hagla in. Kan vi göra något tillsammans? Tack, tack. Tack för det, Minaj. Då går ordet till Vivica Andreasen.
Tack fru ordförande, kära ledamöter och åhörare. Ja, jag skulle bara vilja referera till den här artikeln som Roger kort sa utifrån att jag tror den här var från den 29 oktober som är underskriven av Socialdemokraterna i nordvästra Skåne där det då står att det går inte att bebygga jordbruksmark på samma sätt som tidigare. Och där man då pratar om att vi inte kan köra på i samma gamla hjulspår utan att vi politiker har en skyldighet att se till att människor har ett arbete att gå till och att vi kan ju inte konsekvent säga nej till alla företagsetableringar heller. Men det går inte heller att fortsätta bebygga jordbruksmark på samma sätt som tidigare. Och att det är viktigt att de kommunpolitiker som berörs i västra Skåne tillsammans diskuterar en gemensam strategi för mark till bostäder och företagsetableringar. Och Ronny Sandberg står ju övers på denna skrivelse. Och på samma sätt har vi också tagit fram Vision 2030 där en av de tre inriktningsmålen är hållbar framtid. Vi tar betygande steg mot en hållbar framtid för klimatet, människan och naturen. Och mitt i allt detta tar vi alltså 7 hektar jordbruksmark. Och jag instämmer det med Naida att det är väldigt sent vaknat från vår sida. Men ibland är det vissa saker som får bägaren att rinna över och konstatera att det här kan inte vara den optimala platsen vi har valt ut och verkligen gått igenom och tittat noggrant. Det måste finnas någonstans i de här två kommunerna som vi skulle kunna hitta och inte behöva ta 8-klassig jordbruksmark helt enkelt. Så jag yrkar bifall till Roger Nilsens förslag på återremiss som är lagt för Alliansen. Och därtill så har vi ett tilläggsyrkande om vi nu inte lyckas påverka någon mer för att räkna rätt så faller ju det förslaget. Och då har vi ett tilläggsyrkande att göra oavsett. Och det är i andra hand, om återremissen faller så tilläggsyrkar vi från att den utpekade platsen Broby 14-15 att hela lagret av matjord forsas bort till en plats där matjorden kan nyttjas på bästa vis. Men förhoppningsvis hade vi hoppats på en aktionering och fundering igenom om det finns någon mer lämplig plats än det som är föreslaget. Med tanke på den jordbruksmark som kommer tas i anspråk. Tack! Tack för detta, Vivica. Bara notera. Tack ordförande, ledamöter och hörare. Ja, tack för feedbacken med Naid. Det är jag var. Du var snabbare än mig. Varsågod, fortsätt. Tack ordförande, ledamöter och hörare. Ja, tack för feedbacken med Naid. Jag är ledsen om jag sa att jag inte ville utveckla kommunen. Jag uppfattade inte själv att jag sa det. Men tydligen gjorde jag det. Nej, jag är definitivt för att vi ska utveckla kommunen. Vi måste bli mycket, mycket bättre än vad vi har varit. Det finns många områden att utveckla. Så där delar jag det fullt ut. Bland annat bygga skolor och annat i tid istället för moduler. Så jag är den första att hålla med dig där. Men tack för att feedbacken om att jag var otydlig där. Det enda jag sa det var att vi kanske inte ska ta mycket mer jordbruksmark för att bygga bostäder. Villaområden, det får kanske bli andra kommuner som gör det. Det finns som sagt kommuner innan oss som har tagit det beslutet. Om det är rätt eller fel, det får var och en utvärdera. Så är det. Och det står också i vår översiktsplan som är tanken att ta beslut om att vi ska förtäta. Som jag uppfattar det att det är det som är förstahandsalternativet. Och frågan är om vi gör det på rätt sätt. Vi har byggt områden i Åstorp där vi kanske gjorde för många gräsmattor eller lite annat. Titta på Öster där Jörgen beklagar sig lite över att klippa dem. Så jag tror det finns möjlighet att göra det bättre. Och därav tror jag faktiskt att även om vi har vaknat sent, vi kanske ska fundera kring detta. Tack. Tack för detta, Roger. Ronny Sandberg, varsågod. Tack så mycket för ordförande, fullmäktigeledamöter, ersättare och åhörare. Ja, många kloka ord och sådant här ifrån. Här åberopas lite den här artikeln som vi socialdemokrater skrev i höstas. Och ja, det var inte bara ord för oss. Vi menar lite med det här. Vi måste bara tänka om.
Vi har en förmåga idag att vi tillåter byggnation, om det är för industri eller verksamhetsområde, att man brer ut sig väldigt mycket. Avsikten med den här artikeln, det var egentligen i vårt samarbete inom familjen att försöka ta fram någon gemensam hållning så att vi inte konkurrerar med villkor och sådant som gör att liksom vi inte ska ställa krav eller någonting sådant. Man kan gå på höjden. Det börjar mer och mer bli vanligt att när industrietablering att man bygger högre och högre. Sen är det ju en sidobit i det. Det är klart, högre byggnader syns längre ifrån. Det är kanske mindre trevligt att ha den som granne och allt sådant. Men vi måste tänka om och sådant. Det är även bostäder. Vi måste kanske förtäta mer, bygga kanske inte villor utan en annan typ av radhus, eller man liksom komprimerar mer, mindre tomter och allt sånt där. Vi har kanske inte råd till de här stora villatomterna och sådant. Sen givetvis, det är inte alla som blir nöjda med det här. Man vill ha en större tomt, man är inte nöjd med en liten eller någonting sådant. Men det här blir ju lite en avvägning att få det här att kunna fungera. Och vår artikel var egentligen att vi skulle vilja att vi kommuner gemensamt jobbar lite med att hitta, ja, regler lite för det här. Så att inte Åstorp skulle liksom ha hårda regler och sen i Bjuv är det liksom hur lätt som helst, där kan man bryta sig på ytor. Vi ska liksom inte konkurrera med de villkoren, någonting sådant. Det var liksom lite en tanke bakom artikeln. Liten återremiss och sådant, att utreda liksom andra alternativ och så. Ja, det är klart, det blir aldrig för sent kanske. Men jag tycker ändå att det är här vi har den här funktionen att vi ger plantillstånd. I det läget måste vi faktiskt fundera, vad är det vi ger tillstånd till? Då, att komma liksom några år senare att ja, nu ska vi titta på alternativ. Då har vi slängt ut den här utredningen. Det är ingen nytta. Sen klart, man kan komma till ny insikt och allt sådant. Jag har respekt för det med. Men det blir ju lite det här att vi la ner en hel del, eller vi, NSR med den konsulten, la ner rätt så mycket arbete på att titta på olika alternativ. Det var inte så att det bara var jag och Amen i kommunstyrelsen, för det var en diskussion där som Maria Gottschalk engagerade sig rejält i frågan och tyckte till lite om placeringar och allt sådant. Så att vi hade en diskussion där, och det var ju där den skulle tagits ju. Så jag tycker ändå liksom att ja, vi drar ut på tid och allt sånt där. Det är en placering som gjordes en bedömning att den var lämplig 2019. Jag yrkar fortfarande bifall till kommunstyrelsens förslag. Tackar för detta, Ronny. Då går ordet till Bodil Hellberg. Varsågod. Tack så mycket, ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, till mig vill jag säga det att jag är ledsen att jag missade höjden på vallen. Jag måste ha hoppat över någon rad eller något, för jag såg inte den. Jag har 3 meter. Låter bra. Låter bra. Om det nu skulle bli så. Då pratar Ronny Sandberg om att det ska tas fram nya alternativ om den här återremissen skulle vinna bifall. Ja, man kan ju också titta på de andra 7. Där det bara står att priset blev för dyrt. Men om man kommer fram till att den biten mark liksom hade andra kvaliteter så att säga och skulle vara mer hållbar kanske, då kan det ju vara värt ett högre pris, eller hur? Så jag menar, man kan ju också titta på de andra alternativen. Men ja, jag vill jag beklagar att vi inte har Centern med oss i det här förslaget. Centerpartiet var ju i alla fall förr i världen ett bondeförbund, men jag vet inte riktigt. Vi är besvikna att vi inte fick Centern med oss på denna återremiss. Och så vill jag, ifall denna återremiss faller,
så vill jag bifalla Viveka Andreassons yrkande om en tilläggsyrkande. Tack så mycket. Tack för detta, Bodil. Viveka Andreasson, varsågod. Tack fru ordförande, kära ledamöter och åhörare. Jag fick en fråga tidigare ikväll som jag inte kunde svara på. Utifrån att vad jag förstår så över den tomt som är köpt så går en kraftledning som ska behöva åtgärdas. Vad är prislappen för att åtgärda den kraftledningen? Vet någon det här? Det är ingen som vet det. Så då har vi egentligen inte en total, alltså vad det kommer att kosta. Förlåt. Janne. Ja, ska du säga någonting så får du begära ordet och hela. Så det får vi ta i rätt ordning. Ja, det borde vara Sörja om du tar en replik där. Sörja, nu kom du först. Mm. Alltså jag vet ju vad det har kostat att ta ner kraftledning. Att ta ner kraftledningar, bland annat i Hyllinge för ett antal år sedan. När Siab gjorde markarbetena till Hyllinge stormarknad. Och där flyttar man en ledning och den kostar ett par miljoner. Vad det kostar, och detta är då 20 år sedan. Vid andra projekt som vi har på jobbet där man går in och ska plocka bort ledningar och gräva ner dem till exempel. Det är ganska stora belopp. Och sen är det frågan om det är kommunen som ska ta det eller det är kraftägaren eller ledningsägaren som tar det. Det är alltid en fråga om förhandlingar. Ofta vill inte ledningsägaren vara med och betala. Så här har vi faktiskt en liten punkt som inte då är riktigt utredd. Som vi då inte heller kan ta en beakta i kostnaderna. För vi vet inte. Och då kan man fråga sig, är då den här marken man har köpt, om man nu säger att detta var det billigaste alternativet, är den det billigaste alternativet i slutkostnaden? Lite tveksam. Det är någonting man måste utreda. Tack för detta, Janet. Ronny Sandberg, varsågod. Tack så mycket för ordförande, fullmäktige ledamöter, ersättare och åhörare. Nu är det ju inte en nedtagning av kraftledningar det handlar om. Jag har läst handlingarna och där beskriver man det som att man skulle höja dem. Det är möjligt att det också kostar pengar. Det är väl till och med jättetroligt att det gör det. Men vad det kostar det vet jag inte. Det framgår inte i underlaget eller någonting så. Sen det här tilläggsförslaget. Jag vill minnas om min tid som ordförande i byggnadsnämnden att man ska inte lägga till onödiga så att säga, krav i detaljplan och sådant vad marken ska eller jorden skulle användas till. Jag skulle väl egentligen kunna säga att det kan väl Bitten och Åsa, ordinarie och ersättare i styrelsen, driva som en styrelsefråga. För det är ju där genomförandet kommer att ligga. Det är ju NSR som får hantera den frågan. Vad man gör av jorden eller någonting sådant. Det är möjligt att stövlera hade funkat bra i vall eller någonting sådant. Men det får ju NSR hantera. Det är ju deras genomförande hur man ska anlägga platsen. När det gäller kraftledningarna så tror jag att det ligger på den delen som skulle vara lite i framtiden där man skulle kunna utveckla anläggningen mer. Det hade väl med återbruk och allt sådant. Så själva återvinningscentralen tror jag klarar sig fritt ifrån kraftledningar om jag nu minns
det rätt. Det var återbruksdelen. Man tog ju lite större områden än vad man behövde initialt. Utan detta var ju för att utveckla verksamheten framåt. Det innebär att jag yrkar avslag på tilläggsyrkandet. Det får styrelseledamöterna jobba med. Tack för detta, Ronny. Minaj Nocik, varsågod. Tack för ordförande. Jag vill egentligen bara förtydliga lite här. Man pratar om kostnader och vem som tar och hur det blir och så vidare. Eftersom det är NSRs anläggning så är det NSR som kommer ta kostnaden. Sen visst, vi äger en del av NSR, men det är NSR som kommer betala det som ska göras där. Så har vi det i huvudet också. Tack för detta, Minaj. Ingen mer som vill begära ordet? Fullmäktige är redo att gå till beslut? Ja. Svaret är ja. Såja. Kan jag få ta del av yrkan om jag ska läsa upp det rätt? Ja, jättebra. Ja. Då ska jag se om jag har uppfattat det rätt. Vi har fått in ett bifallsyrkande till kommunstyrelsens förslag och det är lagt av Ronny Sandberg och vi har fått bifall till detta yrkande från Annika Fink. Vi har fått bifall från Peter Lindberg. Vi har fått bifall från Minaj Nocik. Vi har fått bifall från Jan Hennings till Ronnys yrkande. Sedan så har vi fått in yrkande på att återremittera ärendet från Roger Nielsen. Och det har kommit bifall till återremissyrkande från Hans Sundström, från Bodil Hellberg och från Vivica Andreasson. Sedan har Vivica lagt ett tilläggsyrkande. Och det var det jag skulle se om jag kunde läsa upp här. Att i andra hand så yrkar Vivica yrkar att om återremissen faller att från den utpekade platsen Broby 14:15 att hela lagret av matjord förslas bort till en plats där matjorden kan nyttjas på bästa vis. Och till detta yrkande har då, ska vi se här, vem biföll där? Det gjorde Bodil Hellberg, yrkade bifall till detta tilläggsyrkande. Och det gjorde även Röger, va? Eller? Nej, det gjorde han inte. Däremot så yrkade Ronny Sandberg avslag på detta tilläggsyrkande. Och då frågar jag fullmäktige, är det av mig rätt uppfattat? Svarade jag. Då kommer jag att föreslå fullmäktige följande propositionsordning. Först så måste vi ju pröva återremissyrkandet om det är fullmäktiges mening att vi ska ta beslut i ärendet ikväll eller om det ska återremitteras. Därefter så kommer jag att föreslå följande propositionsordning att det kommer att fråga fullmäktige om fullmäktiges mening och bifalla kommunstyrelsens förslag att anta handlingarna och antar förslaget till detaljplanen för återvinningscentralen och därefter kommer jag att pröva tilläggsyrkande mot avslag. Kan vi jobba in i den ordningen? Svarade jag. Och då frågar jag fullmäktige. Är det fullmäktiges mening att vi ska besluta i ärendet ikväll? Är det fullmäktiges mening att ärendet ska återremitteras? Ja. Jag finner att fullmäktige beslutar att ärendet ska besluta som ikväll. Jag hör inget.
Där var den, ja. Votering. Då tar vi en votering på detta. De som önskar att ärendet ska beslutas om ikväll svarar med ett ja. Önskar man att ärendet ska återremitteras så svarar vi med ett nej. Ska se om vi kommer in i systemet här. Då startas voteringen nu. Jag saknar scen, ja. Tony Wiglander. Din röst saknas, tror jag. Jag hör dig, Tony. Så, ja. Då har alla röstat och vi har fått ett resultat. Det har blivit 22 ja och nej är nej. Och det innebär att fullmäktige anser att vi ska ta beslut ikväll i ärendet. Och då kommer jag att pröva Ronny Sandbergs yrkande om att vi ska bifalla kommunstyrelsens förslag. Att antaga förslaget till detaljplanen på återvinningscentralet. Och jag frågar en fullmäktige, är det fullmäktiges mening att bifalla Ronny Sandbergs yrkande? Ja. Är det fullmäktiges mening att avslå detsamma? Jag finner att fullmäktige bifaller kommunstyrelsens förslag. Och så har vi Vivica Andreassons tilläggsyrkande. Och då prövar jag ditt tilläggsyrkande mot avslag som Ronny han yrkar. Så då frågar jag fullmäktige, är det fullmäktiges mening att bifalla Vivica Andreassons tilläggsyrkande? Ja. Är det fullmäktiges mening att avslå detsamma? Ja. Jag finner att fullmäktige avslår Vivica Andreassons yrkande. Och det var votering på den kan jag inte höra. Det skulle ha varit en sån här du som man hör den. Ursäkta mig. Votering är begär och det ska vi självklart genomföra. Då gör vi så. De som önskar att avslå Vivicas tilläggsyrkande svarar ja. De som önskar att bifalla Vivicas tilläggsyrkande svarar nej. Då startas voteringen. Så. Det ser rätt ut, hörni, här i alla fall. Ja. Då har vi fått ett resultat. Vi har fått 21 ja och 10 nej. Vilket innebär att fullmäktige avslår Vivicas tilläggsyrkande. Skriftlig reservation ska ni få. Det tar vi. Och det är från Österåtsalliansen.
Det är från hela Åsorgsalliansen. Ja, den fick vi med. Så ska det vara. Så, då blir vi färdiga med denna. Punkten 12, den har utgått och därmed är vi nere på anmälningar och delgivningar. Och då har vi, som jag noterade då, eller jag påpekade innan förtydligande, att den sista delgivning vi har fått angående uppsägningstiden, den kommer vi att skicka vidare till kommunstyrelsen för vidare beredning. Och med övriga frågor jag fullmäktige, kan vi notera dessa delgivningar och lägga dem till handlingarna? Svaret är ja. Nu så har vi ett ärende kvar och det är att vi går tillbaka. Vi går tillbaka till våra interpellationer. Här är fortfarande tid över. Då har vi kvällens sista interpellation. Den är ställd till kommunstyrelsens ordförande Ronny Sandberg, ställd av Österbyalliansen. Och det handlar om, ska vi se här, vilken mathållning och situation ska gälla i Östers kommun framöver. Och ska vi se här. Jag har en grej i vägen där. Så, och Ronny Sandberg, vi har ordet. Varsågod, Ronny. Tack så mycket för ordförande, fullmäktige ledamöter, ersättare och åhörare. Jag är lite kring mathållning och situation som ska gälla i Östers kommun framöver. Och det var givetvis lite kopplat till Cooken Chill. Här är lite fråga vilka kostnader som kostenheten haft för att initiera övergång till Cooken Chill. Hur ser den politiska förankringen ut i kommunstyrelsen för att bedriva Cooken Chill bland våra äldre? Kostenheten har inte haft några extra kostnader. Centralköket är byggt från början för att kunna producera Cooken Chill. När det gäller den politiska frågan om kost till våra äldre så hanteras dessa frågor av socialnämnden, inte av kommunstyrelsen. Är det rimligt att göra en besparing på 1 miljon gällande äldres välbefinnande och måltid? Kostenheten gör inga besparingar. I handlingen till beslut i socialnämnden kan vi inte utläsa det beräknade näringsvärdet i den kalla maten. Hur ser näringsvärdet ut? Då har jag liksom lite klippt och klistrat. Jag har fått underlag ifrån kostenheten. Kostenheten jobbar efter Livsmedelsverkets rekommendationer. Alla som har kunskap om maten vet att ju längre maten varmhålls, ju mindre är näringsvärdet. Sen ska man tänka på hela måltidssituationen. Hur ser frukost, mellanmål, kvällsmat ut hos de äldre? Näringsvärdet räknar man inte bara till lunch. Från kostenheten använder vi oss kostdatorprogrammet Mashi. Och där får vi ut näringsvärde av de måltider vi ansvarar för. Fråga 4. Det var lite om hur många som har att bevilja matdistribution. Och det var lite antalet först i första 22. Först i sjunde var det 50 personer, 21, 50 personer och först i första 21 var antalet 86 personer. Hur ser analysen ut gällande förändringar under 21-22 och kan införandet av Cooken Chill påverka ett antal personer som nyttjar maten? Det är inte kostenheten som styr vilka som får måltidsdistribution. Frågan får lyftas till socialförvaltningen. Det var 2014 som vi hade så många som cirka 86 matgäster med matdistribution. Sen sista frågan. Vi kan utläsa att fler mottagningskök även inom skolans område ställer om eller planerar för utrustning för Cooken Chill. Är tanken att även våra elever också ska ha den kylda maten på sikt eller hur ser strategin ut? Kostenheten äger budget för utrustning till skolornas mottagningskök. I samarbete med rektorer, skolans kökspersonal så anpassar vi köken till dagens behov för att förbättra personalens arbetsmiljö, matens kvalitet och eleverna och pedagogernas måltidsmiljö. Det finns många fördelar med Cooken Chill, men en övergång blir en fråga för bildningsnämnden att ta ställning till. Och det var svaret från min sida till frågorna. Tackar vi för, Ronny. Då går ordet till Bodil Hellberg. Varsågod. Tack så mycket, ordförande, ledamöter, åhörare. Cooken Chill
startade som ett projekt. Inte ett politiskt beslut utan ett projekt på tjänstemannanivå. Sedan har socialnämnden sagt ja till detta projektet och som ett stadigvarande verksamhet. Mat är alltid en känslig fråga. Och det har blivit lite diskussioner nu kring det här med cook and chill. Och man kan ha lite olika åsikter om det. Och jag får tillstå att vi i Liberalerna inte är helt överens. Vi har lite olika åsikter i denna fråga. Vi är flera stycken som inte är så glada för cook and chill när det gäller hemtjänsten. Jag pratar hemtjänst därför att det var väl så det började ju. Sen om det blir kommer i den andra äldrevården också, det vet jag inte riktigt. Jag kan inte utläsa det ur socialnämndens beslut om man menar all äldrevård eller man bara menar hemtjänsten. Men jag tänker hemtjänst, för det var där det började och det där de har cook and chill idag. Alltså, vi är lite tveksamma till det här att man ska få matdistribution ett par gånger i veckan som äldre med hemtjänst och matdistribution. Och så ska man ha den i kylskåpet och sen ska man komma på själv att man ska äta den när det börjar bli dags för lunch eller middag när man nu vill äta den. Och det är frågan om man kommer ihåg det att man ska äta. Och frågan om man klarar det här att ta fram det här paketet i kylskåpet och värma den och sedan äta den. Vi har ju fått reaktioner i tidning om att maten inte är god så att den gick inte att äta. Var det en brukare som skrev i uttalar sig i HD om. Nu har ni säkert läst allihopa. Och det är klart att alla kanske inte tänker och tycker som hon, men det var en röst. Men sen pratar vi lite om näring och sådant. Och vi har ju inte fått några näringsvärde på maten, men jag kan anta att man kan få fram det på kostenheten. Men det kvittar ju hur näringsrik maten är. Den gör ingen nytta förrän den kommer i magen. Så är det. Och även om vi i Liberalerna inte är helt överens om det här med cook and chill, så är vi överens om att den behöver kryddas lite mer. Det smakar för lite, säger de som har smakat den. Sen tänker vi då, som är lite obstinata mot den här cook and chill. Vi tänker så här, om det finns en krögare, en restaurang, som skulle vilja leverera maten hem till de personer som har hemtjänst med matdistribution. För ungefär samma kostnad. Jag vet att det fungerar i andra kommuner nämligen. Och då kanske det blev en annan typ av mat. Det kan vara ett förslag. Alltså, man ska inte stirra sig blind på saker och ting som är och som kommer fram och så. Utan man kan alltid diskutera lite alternativa lösningar. Det fungerar till exempel i Trelleborg med en restaurang som levererar mat hem till de äldre. För ungefär samma kostnad som kommunen kunde tillhandahålla maten tidigare. Och då kommer den varje dag och den är varm. Och den är god förhoppningsvis. Ja, vi ska inte spara på de äldre. Det tycker väl inte är vi, va? Och säger man att man inte gjort några besparingar i kostenheterna, det är säkert rätt, man har gjort dem i socialförvaltningen istället. Man har ändå sparat pengar på de äldre. Den personalen som man har sparat in, de kanske hade behövts
när det gäller mathanteringen hemma hos den enskilde brukaren när det var dags att ta fram det där paketet från kylskåpet. Sen är jag väl medveten om att vissa av de här brukarna har biståndsbedömd hjälp med matlagningen, så att det ser lite olika ut. Och sen är det lite intressant faktiskt det antalet som använder sig av det här matdistributionen. Det har sjunkit drastiskt. Det kan ju ha att göra med pandemin, det är möjligt. Men det är ändå rätt så stor skillnad. Och det tycker jag att man i socialförvaltningen skulle titta lite extra på. Varför vill man inte ha matdistribution? Är det för dyrt? Tycker man inte om kocken chill? Eller varför vill man inte ha matdistribution? Sen vet ju jag också att den matdistributionen ska vara biståndsbedömd. Men även om den är biståndsbedömd så är det ju den enskilde brukaren som bestämmer om man vill ha tjänsten eller inte. Så det hade varit intressant att få reda på. Och sen fråga 5. Ja, det får vi ta i andra nämnder, bland annat i bildningsförvaltningen. Men det är en väldig skillnad att ha kocken chill på skolor och på äldreboende. Där finns ju personal som tar hand om maten, värmer den, ser till att den kommer fram, dukar fram fint och det finns sallad till det och så vidare. Och potatis och sånt, det kokar man ju på äldreboendet eller på skolan. Så det är en väldig skillnad när man pratar om matdistributionen i hemtjänsten, där en enskild brukare sitter hemma i sin egen lägenhet och ska komma på att hon ska äta det där som ligger i kylskåpet. Eller skola och äldreboende som det finns personal som tar hand om maten och dessutom tillhandahåller sallad och nykokt potatis. Därav det jag nu har sagt här så utmynnar i att vi är inte så speciellt, alla är inte så speciellt förtjusta i det här med cook and chill. Och det gäller hemtjänsten. I övrigt kan det kanske vara okej, men inte i hemtjänsten. Det var där det började, hela försöket. Jag vet inte varför man kom på att man skulle börja försöket just i hemtjänsten, men det är kanske att det är en liten grupp och var mer intressant att börja där. Tack så mycket. Tack för detta, Bodil. Då går ordet till Roger Nielsen. Varsågod. Tack, ordförande, ledamöter och några tappra åhörare. Tack för svaret, Ronny. Jag har ju efterlyst det här också i kommunstyrelsen. Kostenheten ligger under kommunstyrelsen. Vi är väldigt dåligt insatta i hur det här fungerar. De här turerna, besluten som är tagna och allting sånt där. För att vi är inte med i matchen. Vi har blivit lovade att vi skulle smaka det vid tillfälle av Jesper. Det har vi fortfarande inte fått. Jesper bad om ursäkt att inte vi blev informerade när socialnämnden tog detta på försök och gick över. Sen dess har vi inte fått någon information. Vi har inte fått någon information att man tog och behöll detta. För det var det försök från början. Sedan har det inte kommit någonting till oss i kommunstyrelsen. Vi tvingas här ställa frågor för vi får inte någon information där. Och det är beklagligt. Jag önskar att man hade haft möjlighet, det är vi, som delvis får svara på det här. Varför väljer ni att ha det i kommunen? De är olika. Är det någon kostnad att ha olika sorter eller dylikt? Nu har ju Ronny valt att besvara att det görs ingen besparing på kostenheten. Det står ingenstans att vi frågar om det var på kostenheten besparingen gjordes. Om du läser noggrant, Ronny. Men det var väl enklare att svara på det viset.
Och jag kan inte säga om det är rätt eller fel. Jag hoppas socialnämnden där fattar det klokaste beslutet för dem. Men jag är förundrad över att vi i kommunstyrelsen som har kostenheten där inte får någon information. Och det har jag efterlyst. Jag blev lovad innan nästa gång det tas ett beslut kommer du få beskedet av Jesper. Men så har inte varit fallet. Och jag kan inte svara om Jesper var kvar då eller inte. För nu är det ju Jonas som har kostenheten under sig. Ja, alla är vi. Bodil sa det. Jag kan inte svara vilket som är det bästa för de äldre. Och det är säkert delade mening om det. Vilket som smakar bäst. Smaken är ju olika hos oss. Att vi måste satsa på de äldre, det är jag övertygad om att vi alla tycker. Och jag hoppas vi gör det på rätt sätt. Tack. Tack för det, Roger. Då går ordet till Vivica Andreasson. Tack, fru ordförande, kära ledamöter och tappra åhörare. Ja, det är så här att tillvägagångssättet på det här sättet som vi inför, som Kukkenkil infördes, kan nog göras bättre utifrån att, som Bode påpekade, det var ju ett projekt från början och sen gled in lite mer från sidan. Vi har ju haft en enad socialnämnd bakom det här beslutet och det jag tycker är positivt när vi tycker lite olika i frågor är att vi får frågan belyst. För frågan är så mycket större än bara Kukkenkil. För det handlar också om undernäringen hos våra äldre. Och där är det lite som Bode var inne på. Det gäller att maten kommer ner i magen för att kunna användas. Jag vet inte hur mycket ni känner till om undernäring. Det är en fråga som blommar upp emellanåt och belyses emellanåt. Och problematiken är att den drabbar ju framförallt våra äldre. Och när det drabbar våra äldre så följer även en fördröjd sårläkning, försämrad muskelfunktion, nedsatt hjärt- och lungfunktion. Och det här uppmärksammar ju oss vikten av att vår personal i hemvård och övriga också uppmärksammar sig om man har stora luftiga kläder, löst sittande kläder och får en sämre aptit. Det som vi har blivit anklagade för här ikväll, Åsopsalliansen, är ofta att vara väldigt sena på saker och ting och komma sent. Men i det här fallet har Åsopsalliansen redan i somras och sen under hösten väckt ärende i socialnämnden att belysa matsituationen för våra äldre. Så där pågår just nu en kartläggning av måltidssituationen för våra äldre. Och den inväntar vi att titta på. Det som också är positivt när det kommer en artikel som är tragisk i sig är att vi blir lite mer på tårna. Och där kommer, jag vet också att kostenheten har tagit åt sig av synpunkter och de jobbar på det. Och sen ibland så går det inte alltid att tillfredsställa alla. Men bland annat så fick jag höra att man har infört 3 fack för att maten inte ska dela på sig. Man har även beställt 4 fack. Så som med de mesta saker, om vi tittar på det från olika vinklar, lite vad Bodil var inne på också, är det så att vi kanske kan hitta privata entreprenörer, restauranger som kan förse med annan typ av mat eller en kombination. För vem blir inte trött när man går på samma lunchrestaurang varje dag året om? Det är inte så lätt att ha den variationen på det viset. Så jag är rätt säker på att vi i socialnämnden kommer vara kreativa och fortsätta jobba på att förbättra den här biten. Och sen så kan jag bara komplettera en sak, att när det gäller underlaget så tänker jag ibland att man kanske kan vara lite tydligare, som Roger var inne på, att nej, kostenheten gör inga besparingar. Men det är bra om man ändå fyller ut och talar om att de facto så gjorde socialnämnden en besparing på cirka 1 miljon kronor utifrån personal. Då vi lämnar de här 2 gånger i veckan hemma hos våra omsorgstagare. Så att därav finns det, och också för arbetsmiljön för personalen. Tack så länge. Tack för det, Vivica. Peter Lindberg, varsågod. Tack för det, fru ordförande, ledamöter och åhörare. Ja, är det någonting vi absolut inte vill så är det att spara på de äldre.
och framförallt efter Vivikas här påpekade om utredningen vad den visar när den väl kommer, så är vi beredda på liksom och ställa oss bakom allt som gör det bättre för de äldre. Absolut. Tack för det, Peter. Ordet går till Monica Glans. Varsågod. Nej, den var tyst. Den var tyst. Nu går det kanske bättre. Ordförande, ledamöter och åhörare. Jag har ätit kockens chill flera gånger. Och jag tycker den är alldeles utomordentligt, fast man har glömt att krydda. Det tycker jag inte om. Jag äter frukost ungefär 9:30. Och sen äter jag kanske lunch 2-3 på eftermiddagen. Och skulle jag då få mat levererat 12:00, så ska jag för det första vara hemma 12:00. Och sedan så ska jag dessutom äta maten då, annars får jag lägga den i mikron ändå. Och då har man maten hemma, så kan man ju stoppa i den själv. Och är det så att man inte, alltså i mikron, och är det så att man inte har en mikro, så kan man lägga den i ugnen. Men måste ju vederbörande vara så klar så att man klarar av det. Och sätta på ugnen och så vidare och sänga av den. Men man kan få, kan man inte klara av att stoppa in sin mat i mikro eller ugn, så får man hjälp. Dessutom så tycker jag att maten har jättebra konsistens. Det tyckte inte damen i tidningen. Den är riklig. En portion räcker till 2 gånger för mig. Men som sagt var, den är dåligt kryddad. I min personliga uppfattning. Det är lite tyck och smak klart. Tack, men det kan ju bidra till att det är mindre som äter den. Och den är inte gratis precis. Tackar, tackar. Tack för det, Monica. Harry Rosqvist har begärt ordet. Varsågod, Harry. Tack så mycket, fru ordförande, ledamöter, åhörare och ersättare. Sitter själv i socialnämnden, som ni kanske vet. Och jag har fått höra själv av socialnämndens ordförande att madammen som hade intervjuats i HDNST, hon har inte alls delat med mig den här matdistributionen ett år, som det stod i tidningen. Hon har inte ens med i den 27 oktober när vi hade sista uppföljningen. Det var hon inte heller med på listan. Till på köpet så äter de andra maten 2 gånger om dagen. Damen i fråga i tidningen hade mat 1 gång om dagen. Möjligtvis, som Monica säger, möjligtvis kan man äta samma mat. Dela upp det på 2 gånger, som är ganska mycket mat. Jag har också ätit den maten. Socialnämnden fick lov och fick 2 portioner med mat med oss hem när vi var uppe vid köket. Så maten är ingen fel på, i alla fall i min åsikt. Men självklart är det vår plikt i socialnämnden att följa upp detta här. Det är helt rätt som jag säger. I juni var de 38 eller 57? 42 i juni, ja, förlåt. 36 i oktober. Och 28 nu. Och det har vi sagt i socialen. Vi håller koll på detta här. Det får ju inte lov att gå ner hur mycket som helst. Och hur många som helst som inte äter. För våra gamla ska äta. Och är det så att det går ner och det faller ner, så måste vi ta reda på varför det blir så. Men jag kan säga en sak. Jag har en fru som arbetar själv på Vidåsen. Som kommer från Backsippan. Och hon säger att det är maten som hon får där som var varm. Den tillagas 11:00. Och den kommer de kantinerna till de gamla. När de ska, när personalen efter att ha gett mat till de äldre ska diska de kärlen. Så går de inte för rena. Det går inte för rent det. Utan de skickar dem tillbaka till centralköket. Och då blir det klagomål från centralköket att de inte kantinerna var diskade. Och då svarar min fru genom sin chef att det är inte det sjukvårdspersonalens jobb. Är min själ att stå och diska kärl som är fastbrända.
Så jag har svårt att tänka mig att den maten är så nyttig heller än som är varm innan. Men som också Bodil säger, jag helt rätt, maten ska ner i magen innan den gör nytta alls. Men det följs upp. Vi har koll på det på socialnämnden. Tack. Tack för det, Harry. Och jag ser att ingen mer som har begärt ordet. Och då uppfattar jag det som att, att fullmäktige anser interpellationsdebatten för avslutad. Svarade jag. Vi har noterat att Tony Wiklander, han lämnade fullmäktige sammanträdet under pågående interpellationsdebatt. Så det är noterat, ja. Ja, men det var årets, eller vår första direktwebbsändning, årets första fullmäktige. Vi hanterar detta tjusigt, tycker jag. En stor lov till... Ni fick ju verkligen kämpa på här, våra duktiga nämndsekreterare och kanslichef. Det gjorde ni jättebra. Vi hade otur, men det flöt på. Jättebra jobbat allihopa. Tack för ikväll. Tack för debatten. Och med det så förklarar jag mötet för avslutat. Tack så mycket. Tack.